Ja, kära vänner. Nu är det fredag. En händelselös vecka. Inget speciellt händer. Jag vet inte riktigt vad man ska säga. Vad tycker du? Är det någon ingress som du tycker vi måste slå ett slag för? Nej, som du säger, det händer ju inte så mycket, så jag tycker vi kör rätt på bara dagens datum. Ja då, det är väl så då. Det är... Ja, vänta, nu ska vi se här. Det är 2022. Jag kände det då. Va? Nej, 2022. Ja, det är 2022. 06-17. 17. Mystiskt. Aj. Ja, ja, okej. Okay. Det är en sån där dag. Det är en sån dag. En sån där sifferdag. Ja, okej. Ja, som sagt, den 17 juni 2022. Och då är det dags, för ett riktigt fredagsmys. Ja, nu är det här med 17. Ja, det är konstigt. 17 också. Ja. Ja, 17 år tog det för Åsa-Nisse och förstå att han var estradör och schaman. Ja, men nu är det nog alltså, efter 17 år. Efter 17 år fick han nog. Ja, mm. Den 17 fick han nog efter 17 år. Mm. Ja. Det var ju kul. kul på jul. Ja, så kan det bli. Mm. Precis alltså. Men hur som helst, bort från alla dessa märkliga siffror och så. Ha, nu ska han alltså lämna. Då, var ska han ta vägen? Ja. Sägs det något om det? Nej, inte riktigt sådär alltså. Ja. Så var det. Vem ska ersätta honom? Det är en stjärna. Det är en stjärna, naturligtvis. Vi tar och tackar lite först istället. Vi tackar för allt ni gör i det här folkbildningsprojektet. Mm. Som är baserat på en stingoperation och fortfarande har bedrövligt stora delar av världens befolkning oerhört svårt att se det här för vad det egentligen är. Och det är som sagt det utbildningsuppdraget som vi har fått oss i händerna då. Och ja, det är en rejäl uppgift. Man har som man klarar sig en tid framåt. Så kan man ju säga faktiskt. Och som sagt, det största av tack för gåvor på Swish och Patreon, och ett stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se, och tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Tack för att ni hjälper till och sprider Free People's Movement podden där. Det är väldigt bra, den tuggar på ordentligt på bredden där. Det är fina grejer. Och som sagt, folk förstår det där. Det växer bra. Alltså, ja. Utomlands börjar en slå. Vi ska komma tillbaka till det här med utomlands och vad de pysslar med i USA. Och att saker och ting börjar rulla in här. Mm. På ett konstigt vis. Alltså. Jättekonstigt. Märkligt konstigt vis. Ja. Alltså. Mm. Som sagt, det är bra att ni följer bladet, Cornelia och trädet också. Naturligtvis så får ni ner det här på lite folklig nivå. Så det kan vara bra för nyvunna bekantskaper i sammanhanget. Kanske inte riktigt hemma i alla lägen. Så det kan vara bra att börja på. Och ja, som sagt. Stefan Ingves lämnar Riksbanken efter 17 år. När hans mandatperiod går ut vid för tionde gången går den ut. Ja, visst. Finansinspektionens nuvarande generaldirektör Hedlige Erik Thedén, den framgångsrik finanstjuvjägaren. Ja, han som inte ens riktigt har koll på vilka mandat han har. Nej, man får gå in i kassaskåpen eller inte. Nej. Ja, men han åker iväg och gör räder och sen han kommer fram så blir han till sig, du har inte rätt i det. Jaha, så här han. Det hade jag ingen aning om. Ja, så ringde han och skällde ut bankledningen. Det gjorde han, det var fan bra. Det var bra gjort. Ja, det var bra gjort. Och så telefonen som faktiskt. Ja. Optiskt. Men han alltså är en snubbe som ingjuter förtroende helt enkelt. Ja, absolut. Så är det. Alltså, men du kan ha fullt förtroende har, för att du inte kan ha förtroende. Han har lyckats vara chef för Finansinspektionen och har helt bommat det här med penningtvätten och de andra obetydliga grejerna. Mm. En given riksbankschef skulle Ja. Så här, det är, absolut. Snudd på klockren. Det blir nog faktiskt mycket. Han är nog vald med omsorg. Det kan vi nog fan utgå ifrån. Ja. För du var lite sådär, vad ska man säga, kuisk. Det verkar riggat. Lite kufisk. Liksom. Det verkar lite riggat. Det verkar hyfsat jävla riggat det är faktiskt. Men det på ett positivt sätt. Det kan man ju, ja som sagt, det blir fantastiskt med Erik Thedén.
Det kommer att bli hur bra som helst faktiskt. Ah. Och jag är lite spänd. Det ska bli kul att se här nu vad de ska skicka iväg Ingevis då. Precis, alltså Erik Thedéen blir ny riksbankschef. Det blir perfekt. Den här riksbanken är ju som sagt en ren kuliss alltså. Den har inga... Och gammal. Ja, inga riktiga mekaniska kopplingar till bankernas långivning och sådär. Alltså det är lekstuga bortom, jag vet inte vad. Alltså. Och något som är jävla intressant tycker jag med det här med ekonomi och Riksbanken. Man tycker ekonomi på något sätt borde bygga en hel del på siffror. Och det gör det väl på sätt och vis, men orden är inte det minst viktiga. Alltså någon jävla typ. Bankprosan är inte det minst viktiga vad det gäller ekonomi. Alltså. För börjar de prata bara siffror och då förstår folk tämligen snabbt att det här är ju rubbat bortom. Ja. Så, Det är en liten sak ju. Ja, därför kommer alla de här inflationsorden och kapitalkrav och bla. Och det är bara en och samma jävla grundfunktion. Det är en enskilt kontrollerad räntebelastad skuld alltså. Mm. Med ett nominellt belopp. Mm. Och det spelar räntesats. Ja, exakt. För det spelar ingen roll vad fan du kallar den här jävla skulden alltså. Den, precis som du säger, den har ett nominellt belopp, den har en löptid och den har räntesats. Mm. Sen kan du kalla den för Nisse eller du kan kalla den för bostadslån. Det spelar ingen roll. Ja, men då så var det väl dags då, skulle man kunna säga. Storbritannien säger ja till att utlämna Assange. Alltså, Britti Patel har skrivit på alltså. Mm. Det kom så lite som en överraskning. Ja, fruktansvärd överraskning. Jo, nej, Assange ska över till USA och prata. Ja, vad ska han prata om tror du? Svårt att säga vädret kanske. Kanske. Möjligtvis. Han skulle kunna säga något om... ja, den här Seth Rich kanske. Det skulle han absolut kunna säga. Läckan där, hur var det med den där? För det var ju att det blev hackat, eller hur? Mm, så är den officiella historien. Och det var ju det här dataföretaget som konstaterade det där CrowdStrike. Som konstaterade det. Och CrowdStrike, det har ju konstaterat från amerikanskt håll att... det är någonting som Ericsson inte behöver, för Ericsson är CrowdStrike. Ja, men vad konstigt. Mm, mycket, mycket märkligt. Ja, ja, så då, och underrättelsetjänsterna gick med på det här också. Bara sådär att det var CrowdStrike som gjorde den här. Och han kom med där som gick med på det också. Ja, för fan, absolut. Ja, men han är ju så lång också, så han har bra översikt. Riktigt, liksom. Ja, men precis, alltså precis. Det är inte så konstigt. Nej. Och sen är det, alltså, så här, det här då med att det är då en hackat och liksom så. Nej, men nu, det finns ju teknisk bevisning då som säger att nej, det är inte alls det. Det överförs till en USB-sticka. Mm, men så. Ja. Och kom en defaitist in då. Naturligtvis. Tror inte han lever fram till en rättegång. Nej, det finns nog ingen planering bakom det här alls. Nej, ingen sanningssägare får vittna. Jag vet inte om de här barnsligheterna... Nej, alltså en del, det tar aldrig slut för en del vad det verkar säga. Jag kan förstå det på ett sätt. Alltså hoppas på det bästa och förvänta det värsta, definitivt. Men nu har det gått så lång tid och den här... Man får vara jävligt pessimistisk nu. Ja. För att tro liksom att han kommer dö innan han får han en sanningssägare. Nej, det är inte så nu. Sen kan man aldrig säga att till och med han kan få en plötslig hjärtattack och faktiskt natur. Det händer faktiskt. Så är det också. Mm. Men man kan väl säga, skulle det hända här nu? Så skulle det bli dålig stämning. Ja, då skulle det fan bli dålig stämning. Så är det. Precis. Och alla slår på det här naturligtvis. Men som sagt... Så mycket som han kan berätta. Ja, det är ju inte bara det. Att han hamnar inför kongress och senat. Utfrågning i det här. För det kommer ju naturligtvis att båda sidor på gången som vill intressera och prata med honom. Ja, kan man kanske ska komma ihåg i det här som inte alls är planerat och bara av slumpen tillkommet då. Alltså, att Sean Hannity var faktiskt där på tidigt stadium på Ecuadors ambassad. Ja, det är länge sedan. Vad gjorde han där egentligen? Var inte det konstigt? Ja. Drack en kaffe med Assange kanske. Mm. Ja. Han sa nog inte så mycket. Nej, men precis alltså. Mm. Ja, och Sverige gör ju naturligtvis succé varhelst det uppstår någonting. Sverige har fingrarna i naturligtvis hela tiden. Lyser som en klar stjärna. Sverige stödjer EU-kandidatur för Ukraina i Svenska Dagbladet. Jag vet ju inte exakt. Ja, Moldavien alltså, men, också. Ja, men alltså...
Ja, det är klart att befolkningen i EU jublar ju att få liksom lite större betalningsåtaganden. Mm, klart det måste man ju räkna med. Ja, herregud. De lever ju under hög inflation nu, så de måste liksom spendera alla sina pengar som flödar in. Så de får mindre pengar. För det blir så mycket inflation. De måste vara så alltså. Ja, så alla pengarna slipper trängas med de andra pengarna. Ja, exakt. Mm, för att beskriva lika mycket varukorg. Men sen tycker jag det är intressant med den här artikeln att de nämner inte Jörgen någonting. Jörgen var ju NATO-kota ganska länge sådär, men det har ju faktiskt blivit konsekvensen av det här med Ukraina och allting. Men här tar man upp Jörgen. Alltså man gör det ändå. Längst ner. Ja, det kom längst ner. Jag kan läsa det. Ja. Så vi kommer dit. Vi säger ja till kandidatlandsstatus för både Ukraina och Moldavien. Sen kommer det att följa villkor innan man kan börja sätta igång förhandlingar, säger utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna, i samband med EU-nämndens möte på fredagen. Beskedet gäller förutsatt att EU-kommissionen ger samma rekommendation senare idag, säger Linde. De tre EU-tungviktarna, Tyskland, Frankrike och Italien, är de investortunga? Finns det Ericsson där? ABB? Jag vet inte, jag har ingen aning. De tre EU-tungvikterna, Tyskland, Frankrike och Italien, aviserar på torsdagen tillsammans med Rumänien att de vill att Ukraina genast ska godtas som kandidatland till unionen alltså. Initiativet fick stöd av svenska Moderaternas alltså och Liberalernas partiledare Ulf Kristersson och uppmanar regeringen att driva linjen inför Europeiska rådets möte nästa vecka. På fråga varför Sverige ändrar sig om Ukraina som kandidatland svarar Linde: vi har hela tiden sagt att förr eller senare är vi beredda att ge ja till kandidatlandstatus. Men först vill vi se vad kommissionen kommer fram till. Det är rimligt att det blir ja till kandidatlandstatus med villkor. Hon betonar att det inte rör sig om något carte blanche, utan det kommer att vara krav på sånt som korruptionsbekämpning, mediefrihet, innan man kan börja med själva förhandlingen, säger Lind. Och vi undrar väl nervöst helt enkelt om det här med att vara en failed state liksom, och inte ens ha, så att säga, någon rättslig kapacitet och så vidare och så vidare. Man kan säga att det försvagar ju förhandlingsläget, va? Det gör det. Ja, men det gör det. Men de räknar med att köra som vanligt. Ja, det går muta. Ja, muta och kör. Ja. Det kommer vara krav alltså, på sånt som korruptionsbekämpning och mediefrihet. Ja, men har inte han Zelenskyj förbjudit en massa olika oppositionsinstanser och såna här grejer? Allihop faktiskt. Ja, men är inte det konstigt? Ja, det var jävla demokratiskt. Ja, men det var ju det faktiskt. Västlig demokrati. Ja, det är nästan som han har planerat det också faktiskt. Det är möjligt att han fick råd från de tre rådgivarna. Ja, ja, det så kan det vara. Svenskarna. Ja, för de är ju där för demokratiutveckling. Ja, det är de också. Ja, och ekonomiutveckling. De har lyckats bra faktiskt med ekonomin. Det får man fan igen av demokratin också. För Ukraina att bli medlem i EU kan enligt Linde ta många, många år. Jaha, så där ja. Ja, då måste man uppfylla krav på demokrati, rättsstatens principer, ekonomiska principer. Icke-korruption. Alltså, hur fan kan Sverige vara medlem då? Ja, jag vet inte. Vad är det där för ekonomiska principer har med centralbanker och såna här grejer att göra? Det kan det inte ha, för det har ju ingen direkt mekanisk koppling liksom, till någonting. Så nej, det är klart. Ja. Alltså. Ja. Men den tydliga signalen som Ukraina vill ha är att man är ett kandidatland under förutsättning att det är kommissionens förslag ställer Sverige sig bakom det här då. Linde uppger att hon diskuterade detta med Ukrainas utrikesminister i onsdags. Hon medger att Rysslands krig i Ukraina har skyndat på processen. Jag skulle vilja säga att det är det. Därför att den brutala aggressionen och det sätt som Ryssland för krig på i Ukraina har ju chockerat en hel värld. Där man bryter mot krigets lagar. Alltså det där är något. Alltså krigslagar måste ha något. Den är dummaste jag har hört in. Krig betyder laglöshet. Mm. Och vinnaren skriver lagarna sen som det passar den, så han kan rättfärdiga sig minst. Ja. Det här är fan inte skitsvårt att begripa. Ja. Att i det här läget då ge en så här tydlig signal till Ukraina är viktigt. Om det inte varit så här är det möjligt att det hade tagit längre tid, säger Ann Linde. Regeringen har inte en enig EU-nämnd i ryggen. Det finns partier som vill att även Georgien ska bli kandidatland. Ett av dem är Centern. Det är de där Stureplanscentern, de här som genom FRA-lagen. Ja, statsbönderna. Ja. Det är viktigt att vi inte lämnar Georgien utanför. Det var det första land som drabbades av Putins imperiedrömmar 2008. EU och Sverige var för svaga i reaktionen på det angreppet. Och nu måste vi vara tydliga och inte göra om misstaget, säger hon här. Alltså.
Jaha, jag vet inte. Kerstin där verkar ju liksom, ja. Sådär. Utrikesminister Ann Linde ser problemet med att ta med Georgien. Problemet med Georgien är att man nu har gått kraftigt tillbaka när det gäller demokratiska principer och rättsstatens principer på ett sätt som är väldigt olyckligt. Och vi tror att kommissionen kommer att ta upp det här. Och troligen kommer man att säga då att man först måste reda ut det här på någon bra sätt då. Ett stort problem vad det gäller Georgien tror jag just att man kan väl säga det allmänna stödet, opinionen för NATO och Georgien har minskat kraftigt. Ja, hur kommer det sig? Jo, det kommer sig av NATOs uppträdande när Ryssland gör det här hemska mot Ukraina. Ja, Så det blev. Jaha, och snart är det midsommar, Conny. Snart är det midsommar, då ska vi ha hög diesel och inget brännvin. Men eller hur? Det blir fint, det blir fan i midsommar. Men är det här diesel att den blir dyr då? Beror det på inflationen? Ja, det är klart. Det är prishöjning. Ja, det är dieselinflation. Det är det? Ja, det flödar in diesel i tankarna på bilar. Ja, vad fan? Ja, vad ska man säga? Det handlar om folkbildning, det handlar om optik, det handlar om att människor ska förstå. Folk måste uppleva det här, folk måste känna. Folk måste identifiera problemet på saklig grund och relatera det till sina egna känslogrundande värderingar. Ja. Så enkelt är det alltså. Ja, man kan inte räkna ut i förväg av den information du har tillgänglig, vad som kommer att hända. Ja, men då får du genomlida det. Ja. Det är så bra. Ja, vad ska man säga? Det är svårt att kommentera faktiskt på det viset. Mm. Det är så dumt så att... ja. Han bara baxnar. Det är så dumt så det är svenskt. Ja, lite så. Mm. Och sen kommer vår gamle favorit där. Det blir bara dummare alltså. Ja, vi pratar ju. Vi noterar ju det här om det var senast eller förra myset vi gjorde. Att han, det var länge sedan vi såg. Det jämt, alltså. Ja, sådär. Men nu, bara för att ta fasta på det här att vi håller på att raljera kring den här barnbarnet till den forne presidenten i Finland alltså. Så det är en verklig överraskning naturligtvis. Så kommer följande lilla stunt, opinionsbildningsstunt alltså, upp i ljuset av verkligheten. Frågan är väl här uppenbarligen fortfarande om militären verkligen ska vara så politiskt färgad som den är i Sverige. När man i resten av världen brukar anse att den ska hållas opolitiskt, så att säga. Så opolitiskt och lite grann som ett rättsväsende alltså. Ja. Mm. Men vi har ju till och med politiskt tillsatta nämndemän som... Man kan ju tycka att det kanske är... Ja, vad fan ska vi säga? Säpo står väl under inrikesministern? Ja, blir det mer politiskt? Polis alltså? Här kommer i alla fall en insändare då i dagens DN då. Och det här går fan att ta för hacke på det viset alltså. Med tanke på Sveriges medlemsansökan till... alltså nu i Sverige så är det ju enskilda vinstmaximeringsintressen som styr all politik. Va? Och det blir ju liksom bara lite kosmetika på den här grisen som sminkas upp då för att det ska låta som någonting annat. Men i verkligheten är det ingenting annat än att gynna de här fåtaliga intressena som blir allt rikare och allt fler människors bekostnad. Alltså. Mm. Med tanke på Sveriges medlemsansökan till försvarsalliansen NATO behövs en militär expert som högst politiskt ansvarig, högst politiskt ansvarig. Ja, men det är det lilla konstigt. De ska ha en opolitisk snubbe som är högst politiskt ansvarig. Ja. Ja. Jaha. Ja, men så kan man säga. Joakim Paasikivi till opolitisk försvarsminister efter valet i höst skriver en tänkare som heter C.G. Pernbring. Ja, när jag nyligen såg en aktuellt sändning på SVT fick jag plötsligt en idé. Varför inte lansera Joakim Paasikivi till ny opolitisk försvarsminister efter valet i höst? Oavsett vilket block som går segrande ur striden. Ja. Under Rysslands brutala invasionskrig av Ukraina har lektorn och överste löjtnanten vid Försvarshögskolan blivit en uppskattad expert i medierna. Paasikivi förklarar varje detalj i detta hemska krig på ett lugnt, pedagogiskt och skickligt sätt. Hans röst är dessutom både lugn och behaglig. Jag tror han med sina stora kunskaper skulle kunna bli en lämplig försvarsminister inför Sveriges planerade NATO-inträde. Som hans namn antyder har han finskt påbrå, därför har han säkert fortfarande bra kontakter i Finland. Nej. Det skadar absolut inte i dagens svåra försvarspolitiska läge. Finland och Sverige söker ju gemensamt NATO-inträde. Paasikivi som är 61 år, sonson till den tidigare finländske presidenten Juho K.
Kosti Paasikivi då 46 till 56 tillsammans med efterträdaren Urho Kekkonen den 56 till 82. Införde president Paasikivi på 40- och 50-talet den finländska neutralitetsdoktrinen, den så kallade Paasikivi-Kekkonen-linjen, den där neutralitetsdoktrinen, och var den kom ifrån, alltså idén om det där. Vad tror du? Jag tror ingenting, jag vet bara att jag har ingen aning. Jag är alldeles för trög i skallen för att kunna härleda det någonstans. Ja, men nu har till och med medierna så hajat att nu måste vi väcka folk som reagerar. Det är uppenbart. Man kan också säga att de är kanske inte helt frivilliga heller från deras sida. Nej, men så kan det ju vara. Det kan vara så faktiskt. Ja. Men... En opolitisk person som politiskt högste... ansvarig. Det var ju någon som reagerade på det här. Liksom, som man skrev, det var ju ybersvenskt. Det var ybersvenskt, precis. Det var inte så finskt. Ja, och det här med Sverige och NATO-inträde här. Och vi är en terroristinkubator som vi har på omslagsbilden idag. Det är för jävligt alltså. Ja, men det är det ju. Fan också. Ja. Men vad fan hade vi sagt? Vi var med i NATO och Turkiet ville gå med. Och de härberade en massa människor vi tyckte var terrorister. Vi tyckte det var så kul. Du går ett gymnastiklarm, alltså barn misshandlas och svälts alltså. Ja, Storbritannien. I Storbritannien. Ja. Så kan det säkert vara. Ja, man undrar, hur är det där egentligen, tror du, i Sverige? Har vi sånt där, tror du? Nej, inte i... Nej. Nej, det tror inte jag heller faktiskt. Vi får lade se. Ja. Vad det lyder. Det finns ju folk som påstår att det inte är det, för de har träffat gymnaster och här i hos. Och det har aldrig hänt att gymnaster liksom... Nej. Inte säger någonting. Nej, som sagt. Det är en maskburk, tror jag. Det tror jag med. Ja, finns det barn? Ja, alltså man kan nog säga att all ungdomsidrott och barnidrott och sånt där, det är bara maskar alltihop, tror jag. Det är oavsett sport nästan. Ja. Alltså, Det verkar vara ett mönster i det där. Nordea yrkar 500 miljoner av staten. Nordea förlorar momstriden i dagens juridik idag. Det där är ju lite konstigt. Alltså, de vill ha avdrag för det här. Alltså, de säger att det här blåvita postföretaget då, Postnord, är liksom en någon slags, inte vet jag, statlig instans alltså. Ja. Jag vet inte. Nej, ja. Konstigt att de förlorar det där. Så. Det är nog inte det enda de förlorar vad det lider. Det kan vara så faktiskt. Hur långt sträcker sig ansvaret för brottsbekämpning i dagens juridik idag? Ja, det kan man ju fråga sig. Peka med hela handen på någon annan i en svensk paradgren. Och det är inte mitt bord, det är inget ansvar för något. Bara täcka sin egen rygg liksom. Och brottsbekämpning ska inte behöva... vara en banks kärnverksamhet, löd en kommentar i FCGs rapport AML State of Play tidigare år. Och då har jag en kommentar till det. Brottsbekämpningen ska inte behöva vara en banks kärnverksamhet, naturligtvis, eftersom de då går åt helvete direkt. Deras grund för deras existens är falskmynteri. Ja, men typ. Ja. Så det är klart, om det kan vara brottsbekämpande, då försvinner de ju själva. Men alltså, var det här lagrummet exakt står där så att säga, det här klart och tydligt redovisas så att befolkningen förstår hur det här går till. Det är något mer oklart. Det är lite mer oklart, ja. Det kan man säga. Det krävs en del grävande för att hitta något. Ja. Och hur du än gräver så hittar du det. Bakgrunden som respondenten hänvisar till var den växande compliancebördan gällande penningtvätt här. Alltså, det vill säga ursäkten att bara stryka bort alla kontanterna, skulle man kunna säga så här. Ja. Och det tror fan att pengarna måste tvättas när deras skapelse är falskmynteri. Ja. Rapporteringen om penningtvätt ökar, så även bedrägerierna alltså. Finansiella institut bedöms behöva göra mer för att vidta åtgärder. Gör man för lite riskerar man böter, men gör man för mycket är det inte heller bra. Kunder får ju inte nekas konton enligt lag. Man kan väl säga så här, det stämmer ju inte. De väljer vem fan de gör. Om de inte vill ge det här kontot så får du inget. Vad fan ska du göra åt det? Nej, du kan inte göra någonting. Nej. Alltså.
Nej, det är en enskild vinstmaximering. Ja, alltså, och det är ju företag. Alltså, som företag så du måste du ha rätten och förbehålla rätten och välja vilka kunder. Alltså. Men om jag inte vill, om jag som tatuerar till exempel, om kommer in någon som inte jag vill tatuera, så fan rätten och nekar. Ja. Det är väl inte mer med det? Ja. Ja, som sagt, enligt lag så det, alltså, det är ingen lag sådär, så där, så att det, och bank-ID det är heller ingenting som, allt som är, har med de här enskilda entiteterna att göra är just att man har med enskilda entiteter, ja, de exakt, fattar så. Enskilda beslut, ja. De har liksom inga krav på sig från inget samhället. Samhällsansvar. Nej, det, då får man vara helt, då får man vara svensk. Ja. Jävligt det svensk. Finns behov för ett mer konsekvent synsätt på vad som faktiskt bör utgöra en högriskprofil och även vad som för övrigt utgör en risk för penningtvätt. Även om banken gör helt rätt skulle det få en enorm påverkan på människors dagliga liv. Invånare i Sverige och andra länder har rätt till betalkonto och grundläggande banktjänster enligt bankkontodirektivet. Men det är liksom ingen direktiv är direktiv. Rekommendationer är rekommendationer, lag är lag. Förutsatt att du inte är misstänkt för penningtvätt, till exempel. Det finns uppenbarligen fler exempel. Verkar det då? Ja. Mm. Och enligt penningtvättlagen ska kund inte onboardas om en tillfredsställande kontroll av risk för penningtvätt och risk för terrorfinansiering inte kan göras. Vad är tanken med att man ska göra med de kunder som hamnar utanför, utan konto? Ja, risken finns i sig att det kan vara lätt att bli högriskklassad. Ja, det kan man ju säga. Och det kan få långtgående konsekvenser för ens fortsatta bankkundskarriär. Ja, men allvarligt talat. Alltså. Nej, det är inte allvarligt. Nej. Samtidigt som det är naturligtvis mycket allvar, för det påverkar otroligt många människor. Men det är sånt jävla blaj som man... Ja. Det kanske är läge för en statlig bank alltså. Ja, jag kan inte ens se varför det skulle behöva så många fler så här. Nej. Faktiskt. Det är väl det ungefär. Ja. Mm. Så är det. Vi kan väl börja där då. Mm. Ja. Ja, kraven är idag redan så detaljerade och modellerna så förfinade att det kan bli kontraproduktivt. Känt exempel är de svenska pensionärerna som klassar det som hög risk för penningtvätt på grund av frekvent insättning och uttag av kontanter. Ponera att du får några hundralappar i handen för att klippa grannens gräs. Är det sannolikt att du blir mer ifrågasatt när du ska sätta in de här gräsklipparpengarna på banken än vad valfri handlare av andra slags gräs blir? Ja, det finns ju gräs som folk definitivt blir ifrågasatta för om de säger och har så här. Ja, det var lätt riktigt så de tänkte kanske. Men, ja, det var nog det de tänkte. Ja. För, ja, tänk, om man, tänk om man inte kommer in med information till kundkännedomsförfrågan i tid. Det kan i praktiken innebära att ett litet kassaflödesskakigt bolag går i konkurs. Eller om 88-åriga farbror Adrians legitimation gått ut. Då blir du också portad och rätten till ett fungerande liv i samhället utan konto. Tja, det är ju minst sagt utmanande. En slipad kriminell å andra sidan kan slinka igenom tack vare välproducerade dokument med rätt, dock inte rättvisande innehåll. Åtgärder mot finansiell brottslighet är i praktiken delvis outsourcat till finansiella institut. Dock menar många med max saknas verktyg och vägledning. Jaha. Och när vi och EU i övrigt just har kommit i mål och börjar komma i mål med det här med det femte penningtvättsdirektivet, är det dags att börja förbereda för det nya AML-paketet 24-26. Då kommer penningtvättsdirektivets inklusive nationella lagar att ersättas med ett AMLR, ett nytt enhetligt EU-AML-regelverk. Vem tror du att det där är ägnat att ge nytta till? Inte mig. Det tror inte jag. Du har helt rätt där. Ja, alltså. Ja. Jag tror det är lättare att tala om vem de inte är ämnat och nyttja än att tala om vem de faktiskt är. Men det är inte så svårt att tala om heller vem de är med och främjer. Ja, men lite så va. Men sen, det är ju en annan, så det blir ju så här också. Om nu alla pengar är falsk mynteri, och det är det ju då va. Ja.
då gör ju faktiskt människor ingenting annat än tvätta dessa pengar i och med att vi använder dem. Ja. Så alla är skyldiga till penningtvätt ju i så fall. Ja, om du ska liksom... sådär, alltså, ja. Man ska hårdra det, så ja, kan man ju säga. Så. Mm. Och det är alltid kul. Ja, ja. Ja, jag vet inte vad vi ska säga nej. Egentligen här. Man penningtvätt, man upp till 10% av omsättningen, alltså robusta rutiner. Det verkar känna igen den siffran 10% av omsättningen på en pettvättare. Va? Mm. Det verkar vara ett känt belopp. Ja, alltså. Det verkar vara... Det verkar kommit någonstans speciellt ifrån. Kan de ha varit med där? Nej. Så när det här är klart en gång i alla fall, så är det faktiskt ganska stor möjlighet till att det här faktiskt ja, kommer att bli som det ska. Ja, så kan man säga. Då kan man säga. Ja. Faktiskt. Vad gäller outsourcing av brottsbekämpning så finns det flera områden. Men nu har ju vi Finansinspektionen och Ekobrottsmyndigheten. Visserligen har ju inte Finansinspektionen kvar Erik Thedén längre. Nej, men de får ju en ny... Fan, de kan få ingen vis istället. De kan bara swappa plats. Ja, det kan de göra. Det hade ju fan varit något det alltså. Ja, precis. Det tror jag inte riktigt, men... Ja, gör de så vet du. Ja, Göran Persson kanske var chef för Finansinspektionen också. Göran kunde vara chef där. Ja, det kunde ha varit... Eller varför, ja, ja, ja. Varför inte Björn Söder? Enligt penningtvättslagen 3 kapitel 8 paragrafen ska finansiella institut använda bolagsverkets register för att ta information gällande eller angående kundens verkliga huvudmän. Att hämta in information i samband med kundkännedomsprocessen för att identifiera verklig huvudman i ett bolag, målvakter och kopplingar till andra verksamheter är grundläggande för att kunna identifiera och motverka flera typer av ekonomisk och organiserad brottslighet. Inte minst i de här tiderna när sanktioner är en högaktuell fråga. Alltså, utgångspunkt, det här med bulvanverksamhet vid art of cloaking, det handlar inte om dem alltså. Nej, det är det. Eller avklarat så länge. Ja, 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 precis. Det är ju precis, liksom utraderat redan. Ja, ja. Utgångspunkten är att det finns komplett och kvalitativ data som om bolaget att använda. Så om det är stiftelser och sådana offshore-verksamhet och så inblandat, så då blir det lite krångligare alltså. Mm. Vilket ja. Skulle kunna tänkas vara kanske själva syftet. Kanske upptäckt det. Sverige håller på så. Svårt att tro att de har missat det. Ja, faktiskt. Det, ja. Faktiskt. Ja, ja. Idag saknas dock cirka 20% av den informationen som ska registreras i Bolagsverkets register enligt ett seminarium om just verkliga huvudmän. Inkomplett information mottas. Ingen validering görs, ingen avstämning gentemot aktieböckerna och användare i samband med just kundkännedomsprocess eller annan granskning identifierar information som missvisande. Avvikande eller i behov av uppdatering uppmanar Bolagsverket att man ska rapportera in detta. Har de aldrig gjort det alltså? Vad konstigt att det var så. Ja, tycker du inte det? Jo. Och det här med optioner och så alltså. Option, det vet jag inte vad det är. Alltså om man har en möjlighet till exempel att köpa en aktie då. Ja, kan man göra. Det är ju lite fult. Vad är det för mening med att sälja dem om man liksom sätter en option på en återköpsoption? Ja, man kan ju dölja ägandet till exempel. Fan, vad slukt. Ja. Jävla slukt alltså. Ja, undrar om de har gjort så någon gång. Tror de är så sluga? Nej, jag tror inte. Vi får se. Ja, kvalitetssäkring och löpande uppdateringar och registret är i praktiken outsourcat till dig, mig och andra användare. Det är en obskyr eller icke-existerande process. Jaha, så det är liksom så det är tänkt alltså, att man ska hålla på det viset. Ja, det sagda seminarium diskuterades om Bolagsverket i framtiden kommer att inom sitt uppdrag göra kontroller och kvalitetssäkra data. Det vore otroligt välkommet, inklusive den logiska metoden att kontrollera bolagets huvudmän mot aktieboken. Ja, men det här med bulvanverksamhet, det är ju paradgren för Sverige. Hur ska det gå då? Ja, alltså vi har ju ändå vår Stockholmsbyråkrati som kanske kan skydda det här ändå. Ja, de kanske inte har gjort det. Så kan det vara, ja. Ja, du tänker då att det bara skita sig för den. Ja, men det verkar nästan så alltså. Mm. Samverkan både mellan myndigheter och mellan myndigheter och näringsliv alltså. Ja, och offentlig sektor är nyckeln för att bekämpa den eskalerande organiserade brottsligheten som vi nu bevittnar. Men den verkar kanske inte just vara så där eskalerande. Det verkar mer som att just verkligheten kommer på besök. Ja, liksom, i form av ett förändrat informationsrörlighetsklimat. Ja, det faktiskt. Känns lite som att det är mer. Det känns mer så, ja. Det är definitivt. Precis alltså. Ja,
För att det ska gå i lås är det inte näringslivet som ska åläggas med fler regler och uppgifter. Det är grundläggande kvalitetssäkring och tillgänglighet till väsentlig data som våra myndigheter rimligen borde ansvara för. För få rätt perspektiv på det här först, sen kommer det andra att följa med då. Och, ja, och på tal om rätt perspektiv då, så hon skulle ju kunna börja med det jävla falskmynteriet då. Ja, det är ju det liksom. Det börjar ju där någonstans. Ja. Allt det här andra blir ju lite underordnat. Det kan man lösa. Det här med skuldmättnaden. Mm. Och... Om du inte börjar där, då får du sådana jävla skitartiklar. Sådana. Ja. Liksom Stockholmsbyråkratiskt svammel. Mm. Men det är ju inte så många som är pigga på det där. Och man börjar ju då från alternativ medias sida säger att man visst pratar om det här med skuldmättnad och så. Jaha. ur ett monetärmekaniskt perspektiv och jag får. Jaha. Jag får till och med länkar skicka till mig alltså, där de säger att nu går de igenom det här på någon jävla Ålandskonferens eller vad. Okej, ja, det var inte ett ord om monetärmekaniken i det anförandet som skulle innehålla det här. Det var inte jävla bokstav. Alltid när jag får sådana länkar där på laget, så jag brukar alltid säga till dem att du får ge mig den exakta tidsangivelsen här när de pratar om det som du säger att de pratar. Men än så länge är det ingen som har... Det där är konstigt alltså. Lyckas ge mig något sånt. Ja, fler små saker så här i görningen så här fredag. Vi har inte riktigt helvetes varmt här inne idag. Nej, fan, det funkar. Inte kallt. Vi har det inte lika varmt som SAS har det heller. Nej, där är det hett alltså. Det krisdrabbade bolaget SAS alltså. Mm. Ja, lite illa. Så aktien i flygbolaget SAS är just nu den mest blankade aktien på hela nordiska finansmarknaden, rapporterar Bloomberg med hänvisning till IOS Market. Enligt uppgift ska nästan en tredjedel av de utstående aktierna, alltså 30,7% just nu, vara blanka. Blankarna, det är fan aktier, ganska många. Ja, det är lite förenklat. Man lånar en aktie som man säljer och sen hoppas man kunna köpa tillbaka den till ett lägre pris. Alltså det är lite sån här optionslekar här. Sån här skära emellan taktik. Ja, precis alltså. Mm. Det är ju liksom... En ene stöden, andres bror. Ja, det är som det är. Ja, berika sig på andras bekostnad. Och sen kommer... Det handlar om den danska kolonin Grönland här. Och det gick ju en sån här serie, eller går en sån här serie på Borgen då, sista delarna. Mm. På Netflix där. Mm. Och man får nog säga att det där är mycket speciellt. Alltså, vad ska Danmark ha det där för egentligen? Jo, det fattar vi också att det är pengar. Men kunde inte börja med. Vi kanske reda ut hur mycket pengar de behöver till att börja med genom att reda ut hur mycket banker behöver dem. Mm. Och så vidare. Och hur ska det här se ut egentligen? Och Skandinavien har ju en lite annan konstitutionell grund med sina gamla penningmonarkier än vad resten av planeten har, och det är liksom en liten särart då i det här sammanhanget, och det var inte så länge sedan vi hade gäldstugor i det här landet. Länge sedan. Nej. Och det är ju inte så att det skrivs av några skulder så nej, i det här landet. Helvete, nej, för helvete. Evig skuldsättning, det är inte så vanligt faktiskt. Nej, det är inte så många som har. Nej, det är inte det av någon anledning. Det här, men vi? Går man i personlig konkurs så försvinner alla skulder sen. Alltså. Här har du till och med varit snack om att barnen ska kunna ärva föräldrarnas skulder. Liksom, man, va? Men där gick väl lite smärtgränsen. Ja, det lyfte aldrig riktigt. Nej, inte riktigt. Men sen en annan sak som är det här med, det är ju Carl Bildt här som twittrar då om Kanada och Grönland, Danmark där så. Mm. Vet, så. En annan sak som Kanada och Danmark har gemensamt, och det blir extra tydligt just när det gäller Grönland, det är ju barn. Oh. Danskarna tog barn ifrån Grönland. Oh. Kanadenserna har tagit barn från inuiterna. Ja. Av någon anledning. Ja, vi lämnade det där bara. Ja. Det lär ju komma var så vi vill eller inte. Så. Ja, och den här ålänningen, han var ju barnhem på... Åland. På barnhem. Ja, visst. Klämmigt sådär. Alltså. Mm. Han är inte ens dansk liksom. Och få besök av Clinton får han också. Domestic oil is the new ivermectin, säger Donald Trump som twittrar vidare. Ja, via Kid Rock. Ja. Precis alltså, och du kan inte använda det här då, nej, du kan inte använda boten. De måste ha krisen helt enkelt för att förklara varför det här kommer gå åt helvete. Det här sminket i krisen alltså, det måste vara så här alltså. Mm. De måste ju hålla undan boten mot krisen för att det ska vara en kris. Det är ju jävla svårt att förstå. Alltså, liksom. Och, ja.
Och Siemens erkänner alltså att de har... Ja, och de konfirmerar ju det som... Det var ju ja, Gazprom då som stängde av 40% av gasen till Tyskland där i veckan liksom. Och de skyllde då på Siemens som inte kunde leverera en pump, en reservdel. Ja. Mm. Och nu bekräftar Siemens det att ja, det är tack vare sanktionerna så kan man inte göra det. Ja, men det är ju inte Rysslands fel att de får stänga av då. Nej. Men som sagt, den kan kosta 50 spänn liten också. Ja, den reagerar på. Här alltså. Mm. Jaha, och tyska offentliga tjänstemän då varnar i samband med det här. Då. Måla dystra, ja. Mörka bilder här nu. Ja, precis. Alltså. Mm. Som en konsekvens i det geopolitiska globala nätverket. Tysklands enorma behov av energi för sin verksamhet och bilindustri. Och rasa Deutsche Bank, så vet inte jag vad som händer. Alltså, det finns lite grann då, som säga, i skuggbanksystemet kopplat i det här med derivat. Och, ja. Rosa och tysk tjänsteman varnar alltså för gasbrist och konkurs, massiva prishöjningar som kommer att skicka chockvågor över hela landet och därmed över hela Europa och därmed över hela världen. Ja. I den meningen. Och det är inte möjligt att det behöver bli så. Ja. För att folk ska få ut huvudet och arslet helt enkelt. Ja, det gäller det liksom inte bara Sverige, även om vi inte är de mest framstående i fattig. Ja, vi är mest framstående i trögfattarföreningen. Och nu så att säga, börjar man flagga för hur jävla kärft det ska bli då i Tyskland i det här. Och det som sagt, det krävs optik. Alltså. Människor måste lida. Det duger inte att tala om det för dem så att de intellektuellt förstår. För innerst inne är de så näriga och giriga. Så de tänker inte tänka på någonting annat än sig själva främst. Nej. Och då blir det så här alltså. Bekväma helt enkelt. Vi vill ha ett samhälle. Jag tänker tänka på mig själv först och främst. Och sen vill jag att samhället ska vara till för mig bara. Ja, alltså jag vill leva i ett samhälle där jag bara behöver tänka på mig själv. Det är man säger. Ja. Men det blir nog bra, säger du. Ja, om faktiskt. Alla vill det blir det. Ja, herregud, vilket underbart samhälle alltså. Ja. Faktiskt. Ja, som sagt, det är ju som sagt svårt att komma igenom det här utan lidande. Alltså för befolkningen måste utvecklas, annars så står vi ju där vi står. Va? Och vi är där vi är som en konsekvens av vad som har varit. Mm. Så, och det duger alltså inte. Befolkningen måste utvecklas och det är enda vägen framåt. Ja, för så länge folk upplever att det system de lever inom fungerar så kommer de liksom inte göra något åt det. Det är helt säkert. Ja, delseger för elnätsföretag, nya intäktsramar ska fastställa. Det där är speciellt. Alltså, att de här ska ligga i händerna på enskilda. Exakt så. Det är det enda du behöver. Så fort det kommer någon sån här skit så är det liksom bara, varför ska det vara enskilda vinstintressen som sköter elen? Ja, det kan man varför fråga. Varför då? Det kan man fråga sig. Ja. Det är allt du behöver tänka när du läser om elmarknad och skit och helvete. Alltså, det är, varför ska enskilda vinstintressen ha koll på det? Ja. Menar, om ge mig en enda bra anledning. Att de inte tar betalt så mycket de kan, det kan vi glömma. Ja, och liksom då tror jag att man, ja men då sätter vi regler, ni får inte ta mer betalt än så här liksom. Ja, som sagt. Ja. Det har ju aldrig hänt förr. Det skulle kunna vara så här också att man, så att säga, i det här då, nu ska det här gå tillbaka då och arbetas om. Då. Mm. Och då är det ju konstigt det här, om man har gjort det här stingoperationen och sen det här folkbildningsprojektet, att man inte har tänkt på den här energifrågan, för den verkar ju vara uppmärksam. Så är det. Alltså grejen är, det är en annan sak man kan tänka på också nu när det kommer såna här artiklar, det är ju liksom att nu är det optik för någonting som inte har varit för ett syfte som inte har varit förut. Mm. Så är det också, va? Ja. Men som sagt, vad du, men om man, alltså, säga, om man ändrar på grunden eller fundamentet i den här verksamheten, och det är ju klart att elnätsföretag liksom, det känns ju som att det är ungefär lika nödvändigt som bank i det här läget alltså. Mm. Det känns lite som det. Ja, elcertifikat och så vidare. I någonting som är från grunden skattefinansierat. Ja. Ja, men eller hur? Ja, det är precis. Liksom. Och som sagt, en marknad som man på förhand håller på och köper och säljer och olika, den här tillgången då i olika mängder eller över olika tider och terminer och såna här grejer. Det, nästan där borde man fatta att vad fan är detta för någonting alltså? Det är så svårt är det inte det här. Det borde inte vara det egentligen tycker man så. Men ja,
det blir så svårt som man gör det, så är det också. Så är det också naturligtvis. Det kommer man aldrig förbi. Ja, och Erik är väl i farten lite grann nu igen här och visar framfötterna på ett förtjänstfullt sätt. Med en boränta på 7% räknar Finansinspektionen, alltså Eriks gäng, alltså, FI en kalkyl att var mer än tionde hushåll går med underskott. Och man kan väl säga så här att rätt många upplever nog läget lite mer kärvt än så. Ja, när jag läste det liksom, med en boränta på 7% så räknar de alltså i en kalkyl att mer än var tionde hushåll går med underskott. Jag skulle nog vilja påstå med en sån ränta så är det mindre än var tionde hushåll som klarar av det alltså. Ja, det var jag tror. Precis, men jag har liksom inte siffrorna att backa upp det här. Jo, men... Nej. Men det är väl ingen nyhet för folk i allmänhet att de flesta är fan med belånade så jävla mycket de kan. I stort sett ska man säga så här, om man läser den här artikeln då från Finansinspektionen då som är i dagens PS, att det är ingen fara det här med lånen alltså. Nej. De kan öka och den gör ingenting. Alltså. Det verkar så. Det kan gå från de här 1-2% som folk har då till upp till 7%. Det spelar liksom ingen roll. Alltså enda frågan som kvarstår är, vad fan kör de inte på 15-20 som de hade för 30 år sedan? Ja, vad kan det bero på? Dundra på för fan. Ja, det verkar lite konstigt alltså. Ja. Folk ska vi fan lära sig att det kostar att leva också. Ja, precis. Alltså. Ja, ja. Och vad ska vi säga? Last Tango in Washington. Ja, inte än riktigt va? Utan nej. Vi måste ju framåt här och vi måste komma det några, bort i det här. Det är några turer kvar. Valet alltså och ja, de har ju i alla fall, DOJ har ju i alla fall kontrollen över Ericsson. Det är ganska precis dit då kan man säga sådär. November i år, ja. Och ser man på de här Ericsson Report .com så blir man förvånad alltså, tänk att inte underrättelsetjänsterna har upptäckt de där grejerna. Inte alls alltså. De har missat hela det. Ja, helt otroligt. Vi har ju sagt att det här ska komma in i Sverige utifrån och företrädesvis från USA. Men eftersom det här befinner sig på den plats, det befinner sig i den geopolitiska maktens näringskedja då, så måste det så att säga dra ut lite på tiden. För amerikanerna hinner inte förklara det här med bankerna och pengarna. För den befolkningen. Det går inte alls. Utan man måste så att säga ta med sig det politiska systemet en bit på vägen i det här. Och så måste man fortsätta med den här optiken. Och därför så blir det inte så där direkt från så att säga Donald Trumps sida som han var då före han blev president. Han sa så det finns ett företag som heter Ericsson. Men det är ju ingen som har missat att han sa det. Inte USA heller. Det här börjar komma tillbaka nu. Så där har man då upptäckt då att det är ju fan inte klokt. Liksom. Det ja, Amazon då eller CrowdStrike. Ja. Det är Ericsson alltså, ingenting annat. Och det har ju vi tjatat om, det här med AVS till exempel. Jag har ju sagt några gånger från det här liksom, avbudet. Det har ju visat då liksom, och om man googlar eller söker på AVS på bloggen så ser ni ju att vi har skrivit några artiklar i det ämnet va. Och som sagt, tittar man på respektive bolags hemsida så är det liksom inte så mycket att diskutera om hur det är i heller. Och ja, vad man ska säga, det är väldigt uppenbart nu att det här måste ha varit planerat. Det går liksom inte att tolka på något som helst annat sätt alltså. Nej. Ja, men politik har alltid varit planerat. Så det, ja, det är ju det själva. Det är bara en fråga om vem som planerar, det är vilket syfte liksom. Ja. Och ja, vad ska vi säga egentligen om det där med sista tangon? Jag vet inte. Det är klart att det är slutliga danserna. Ja, men så är det ju. Det kan man ju hålla med om. Men frågan om det är inte riktigt lika enkelt. Nej, det är några runder kvar. Det är som sagt som vi säger. Alltså det här måste gå ända upp då. Mm. Och man måste avslöja det här. Och man kan inte tillåta att man har ett nationellt säkerhetsintresse som ägnar sig åt att muta ISIS. Mm. Till exempel att muta PKK och så vidare där, eller YPG kanske då. Ja, YPG, dessa bokstavskombinationer. Ja. Terrorister i alla fall, det duger ju inte, det blir liksom fel alltså. Och kan de dessutom som har gjort detta så här, åka till ett rättssystem och bli frikända från det? Ja, men det är ingenting blir bättre. I omvärldens ögon. Nej, det, men, eller hur? Det är ju helt jävla säkert. Va? Ja. Det är så jävla dumt så klockorna stannar. Ja.
Och det här med Estonia och upp ur alla hålen där. Och det kommer så, det komma mycket verklighet. Det är det här med Hirschfeldt återigen. Vem fan skrev de här utredningsdirektiven? Vad håller Sveriges Radio på med i det här? Mm. Har de liksom... ja... Har de fått skademinimeringsdirektiv nu tror jag? Eller? Ja, jag vet inte alltså. Nej. Och det här med bergakropparna, det gjorde man ju lite varianter på. Så det, mm. Ja, det var ju också konstigt egentligen det där. Ja. Ja. Det är det. Mm. Det gäller att vilseleda tydligen här alltså. Och man undrar ju liksom vad riksåklagaren, vad gör hon egentligen, hon Lund där, Petra Lund, i det här? Bra fråga. Mm. Har de missat det här helt och hållet? Varför ställde ingen myndighet frågan om det här utredningsdirektivet? Jag alltså, kan köra en dörr här. Ja, man vet ju inte. Så. Alltså, det vet man ju inte i det här läget med Erik Thedéen och hans sensationskarriär som hövding för Finansinspektionen. Där. Det har ju gått jävligt bra. Alltså. Ja, det är klart det har gjort. Han har fått behålla jobb. Ja, så det har gått jävligt bra då. Det skulle inte vara någon annanstans. Nej. Det var inte läge. Ja, så är faktiskt. Det. Och ja, det är lite speciellt får man nog säga. Hyfsat så. Det måste man faktiskt säga. Och ja, det här med kalla kriget och vad som har hänt här. Och Vilhelm Moberg brukar vi ju ta upp som exempel och rid i natt och så vidare i det här. Och han har även vi har ju till och med en bild där uppe på det här som Johanna har gjort. Alltså, vid i natt där. Och låt budkavlen gå och sådär. Ja, det är lite speciellt det här. Alltså åsiktsförtryck. Åsiktsförtrycket är väl dolt i den, och den fria debatten stryps där. Alltså han fick ju inte producera eller trycka Rid i natt i Sverige. Utan han fick tryckas i Danmark då. Och ja... Vad ska man säga? Det här har sin grund. I bakgrunden finns de här gamla vanliga. Alltså, bakom CIA. Det är inte så att man liksom lyckas näsla sig in där borta. Och genom att dåligt beteende från någon instans. Där, utan det var ju så att säga med där från start helt enkelt. Det har inte varit så jävla mycket annat efter då Dahls-familjens närvaro. Nej, definitivt inte efter det. Då, alltså. Det så är sådär. Det. Och... ja, som sagt, polisen fick inte bärga kroppar vid Estonia. Ny dokumentär kritiserar beslutet då. Och det är ju lite konstigt alltså. Nu är det bråttom alltså. Carl Bildts avgående regering då gav 94 Sjöfartsverket i uppdrag att ge snabbt besked om hur det skulle gå till att bärga kroppar vid Estonias vrak alltså. Och överlevande är kritiska till att polisen därmed stoppade sina planer att bärga kropparna. Här, alltså. Ja. Det gjorde man inte med flit. Alltså. Man ville... Och gissa vem som var inblandad. Ja, det vet ju alla vem som var statsminister som avgick där i samma... Ja. Mm. Bildsköne Kalle. Ja, det var konstigt det där. Alltså. Det där är... mycket konstigt. Det är ingenting som inte är konstigt med det. De vill inte ha en massa dykare där helt enkelt. Nej, det ville de uppenbarligen inte. Det var uppenbart alltså. Det var jävligt uppenbart. Var de bara snackade om stora betong... Och sen blev det fel i utredningen. Det blev fel med kropparna. Och man är det något kan som nästan... har gått rätt? Nej, det vet inte jag. Om det har gjort... Jag vet ingenting som har gått rätt. Jag vet bara saker som har gått fel. Ja, men så. Men om man nu sätter det i ljuset då, av då att man började med idén om man skulle... gjuta in skiten i betong där då. Mm. Och undra vem som går på den idén och varför. Men inte så vet jag. Ja. Men vi kan konstatera att de har gjutit med betong borta i Tjernobyl också. Det verkar vara populär någonting man sådär så fan, schysst med betong bara. Ja, men lite så va. Ja. Det var ju liksom kropparna och sen var det dykförbud och sen var det med utredningsdirektiven och sådär. Det är ju sådana grejer som att en sån grej, det kan man ju liksom möjligt, men när det börjar bli fler då blir det mönster, då börjar man se ett mönster här, är det här någonting som de har liksom satt i systemet syfte. Det är svårt liksom att inte tänka någon tankarna då när det liksom ja, det där är mycket märkligt alltså. Ja, eller nej. Ja, precis alltså. Det är en fråga om perspektiv. Så är det ju, som alltid. Ja,
det här med ja, att Elon Musk tycker att Twitter ska ta lite betalt och såna här grejer. Och nu är det väl så att han kanske inte just ska förvärva det här då. Nej, längre. Det kan ju bli så. Det kan ju bli så alltså. Men det får vi väl se då vad man finner mest lämpligt i det här då. Det kan vara möjligt att de bara sänker skiten rätt då. Ja. Vi får se. Vi får se. Ja. Det är inte lätt. Jaha, att veta. Och ja. I Sverige har vi lite annat då va. Helt enkelt. Marcus är förbryllande beteende hos unga. Källsorterar sämre än äldre. Ja. Fint, då vet vi. Ja, men så va. Sådär. Ja, sen har vi något annat här. Eller? Ja, jag fick upp ett minne i natt. Liksom sådär med... Ja, det handlar om Nordkorea. Hillary tyckte ju liksom då när Trump var president att Nordkorea kräver liksom tränade och erfarna diplomater då. Att bara hålla på och twittra då, som Trump fortfarande fick göra, det duger ju inte då. Och sen vet ju alla vad som händer liksom. Trump var den första som man är hälsar på va? Men det är inte det som är det intressanta, för jag har två stycken grejer jämte där också, och det handlar om ABB och hur de sålde då den här kärnkraftsutrustningen som är nödvändig för att de ska kunna bli ett kärnvapenhot. Ja. Och det var ju då, ja, vi har ju Rumsfeld Volvo va? Som satt där också. Och sen har jag med då där en liten bild också från ABB då, där det står liksom vem som är nyckelperson via våra styrelseordförande. Och han heter Jakob. Ja. Och efternamnet, jag kommer inte riktigt ihåg det nu. Nej, det blir så där mellan varmen. Wall Enberg tror jag. Ja, men så var det. Sånt, så. Ja. Jaha, och så kommer vi till där då. Hycklarkungen alltså. Ja. Undrar om han verkligen ville göra det. I alla fall, vad ska man säga? 2500 gallon propantank då. Vid, ja. Och så bor han dessutom en sån bit från de höjda havsnivåerna också. Mm, precis alltså. Ja, nej, det är så dumt. Så fan, vad han små. Å andra sidan, fan, Al Gore gick land med sitt liksom. Det är aldrig något så här. Nej. Och det säger ju vad det gör alltså om befolkningen. Så du menar den globala befolkningens... Ja. Jag vet inte. Antingen uppfattningsförmåga eller så förmåga att uttrycka det. Mm. Det där var ju konstigt där med valet när han var vicepresident där 2011. Går det, ja visst. Det var ju också som det var. Det där. Ja, på tal om Pence, ja. Alltså var Pence med den vi var också? Nej, att Pence inte gjorde som han gjorde. Ja, men nu det senaste där med... Ja, och det dök helt plötsligt Evergrande upp igen lite grann. Ja, precis. Faktiskt, den har jag fan undrat var den tog vägen sen i vintras liksom. Men den lever fortfarande. Men de verkar ta sig där, försöka lämna skeppet nu. Ja, det är ju många då, deras... Ja. Samarbetspartner eller vad man ska säga då, de kuttar. Och det där kan ju få riktiga... Så har jag förstått det. Dominoeffekter alltså. Det var i alla fall det de sa i vintras då, att det där kan skita sig rejält. Jaha, Tony Fauci, han gör väl ingen succé? Nej, han gör ingen i utfrågningarna. Succé. Han har aldrig gjort någon succé, men nu... Det går väl inte sådär kan man väl säga. Ja. Och det här med att han har fått en massa royalties också från vaccinkompanierna. Ja, och inte bara han. Nej, det är ju det. Det var ett flertal alltså. Det är det som är så speciellt. Visst, och det kommer fram nu. Och det här är naturligtvis bara första gången det händer. Ja. Det har aldrig alltid varit så. Nej, det har aldrig alltid varit så. Så kan man säga. Ja. En jävla kombination av orden. Och dessutom fick han covid. Ja, det fick han ju också. Ja, just det. Inte ens pengarna hjälpte mot det. Nej. Precis. Alltså. Jaha. Mm. Och som sagt, Hans-Erik Sjöholm där, det är lite tragiskt det här med med barnet alltså. Mm. Det är lite tråkig historia, men vem vet alltså ändå. Var saker och ting landar i mellan skål och vägg alltså. Det kan ju visa sig att till och med tullkriminalen har varit lite på cyklat va?
så skulle man kunna säga till exempel. Och sen har det varit på något vis så att de, man har försökt säga till så har det så att säga sprungit på patrull hela tiden. Ja, då har man inte gjort så mycket karriär. Det har inte gått så bra. Alltså. Mm. Ja, ja. Men ja. Vi önskar han all lycka till i världen. Alltså, så kan jag säga. All lycka till i världen. Ja, och det kommer att bli faktiskt bättre än vad många förstår. Det tror jag också. Helt säkert. Och jag kan väl säga som så att den artikeln gjorde mig glad faktiskt. Mm. Så är det. Ja, faktiskt. Mm. Jaha, och ja. Den där, vet jag inte, valet i USA där. Alltså det är väl liksom... Ja. Att Google ägnar sig åt algoritmverksamhet. Ja visst, censurerande, förtryckande, döljande. Ja, visst alltså. Det vet ju till och med svenskar nu. Egentligen. Det kan man väl säga. Jaha, vad har vi här nu då? Här har vi Bildsköne Nisse. Så här, Bildsköne kallades lillebror. Ja. Han är överst och grejer sig då. Ja, och sånt där. Snacka om det i bilen igår. Ja. Mm. Ja, men du kan väl ta och... Det kan jag göra faktiskt. Det här är ju från Kungliga krigsvetenskapen. Ja. Och han har skrivit en artikel och han skriver så här då, citat. En fientlig, han har skrivit mycket mer, men jag plockar bara ut lite grejer och så kommenterar lite små, kort så. En fientlig statsaktör behöver inte ens framstå som att det är denne som är angriparen. Han kan välja att göra angrepp via någon annan aktör, till exempel genom att uppmana tredje part att kommersiellt köpa cyberattacker som en tjänst från en annan aktör. Och jag undrar då, vilken statsaktör kontrollerar sin egen telekominfrastruktur? Eller har någonsin gjort? Ja. Det får man fråga då. Ja. Vidare så skriver han, internet som började som en yttrandefrihetens och andra friheters arena har nu dessutom blivit världens största arena för kriminalitet och statsmanipulerade påverkansoperationer och attacker. Den överväldigande delen av handel, betalning, information, diskussion och därför även påverkan, liksom kriminalitet, sker på den digitala arenan som därmed dominerar den globala politiska och ekonomiska utvecklingen och världsordningen. Och jag kommenterar bara det med 80% av det moderna kriget. Punkt. Ja. Han skriver vidare. Den bästa kompetensen inom kvantdatorteknologi, inom AI och inom blockchain finns inom näringslivet. Det finns svenska företag som är mycket framsynta och avgörande för cyberskyddet i Sverige och som har erfarenhet i förmåga och innovativa lösningar. Och det är alltså pluraliskt. Det finns svenska företag. Inget singularis är inte alltså. Det finns massa sådana svenska, men de glömmer liksom det mest diskreta. Och så avslutar de. Tidigare hade vi en motståndsorganisation som kallades Stay Behind. Det är lite roligt att han nämner det liksom. Det ville han kanske inte. Som skulle agera när det var för sent. Framöver behöver vi en Stay Ahead-baserad samling av alla krafter i samhället för att undvika att vi kommer i efterhand. Och jag kommenterar bara helt enkelt att man kan väl säga att tiden med Stay Behind för att kunna Stay Ahead är förbi. Ja. Det är färdighaft. Ja. Och det vet Bildsköne Nisse, men han gör så gott han kan. Men lite så. Det gör bror hans också. Och det går så där. Ja, det får man nästan Och det är jag inte helt missnöjd med. Ja. Ja. Vad ska vi säga om det här då? Egentligen alltså. Ja, Stoltenberg säljer ut kurderna. Ja. Helt enkelt. Det är väl så. Ja, det är väl så. Ja, för att tillfredsställa Turkiet. Men då är det bra att Sverige mutar kurden. Det är svinbra naturligtvis. Ja. Det blir inte bättre än så. Nej. Man kan nästan tro att det är planerat. Ja, men lite så. Det blir men det vore lite konspiratoriskt, så det vill jag inte. Ja. Mm. Jaha, och Hunter Biden och hans jävla pistol och FBI. Det här med liksom, pistolkontroversen där. Mm. Jag vet inte heller, det är liksom... Det kommer ju ta en ände med förskräckelse och det kommer rullas upp så sakta som det behövs för att det här ska få fäste. Mm, så är det ju också. Det är ju inget annat egentligen. Ja. Och det här med to overstretch one's enemy alltså. Mm. Det handlar om mättnaden alltså. Det gäller att informationsmättnad. Dra ut det här så mycket så att de inte kan möta det här medialt. Mm. Och då gäller det ju så att säga att ha deras egna medier igång åt båda håll i det här efterhand
fasa över dem till att motverka den djupa staten. Det är därför att människor vill gärna ha sina kända pianister när de vill höra sina bekräftelser på sina vanföreställningar och så vidare. Så det gäller att smyga det här alltså i lagom steg, lagom elefanttugger som vi plägar säga på den här bänken i alla fall, det är vår balkong i Mupparna där, teatern där alltså. Och overstretching är alltså den diversifierade mättnaden exekverad alltså. Exekverad är alltså ett fint ord för utförd. Ja, så han, han ska alltså alltid stila sig. Ja, så kort som möjligt i alla fall. Det. Ja, men utförd har nog min färre bokstäver än exekverad. Då tar vi lite samtidigt då. Tomma hyllor på Systembolaget, problem med vin- och spritleveranserna inför midsommar såklart. Och SVT-profilen Katrin Jakobs är död. Sköna söndag hade hon då. Programledaren blev 78 år. Alltså det är världsavgörande händelser här just nu alltså. Jo, man ser ju liksom att ja, de likställer de där. Ja, hur småttigt. Undra vilken rubrik som faktiskt flest folk fäster uppmärksamhet vid utav de två. Ja, kan man ju gissa. Det kan man ju undra. Med och står i kö på bolaget nu alltså. Ja, det så är det. Ja, då, som sagt. Nasdaq Ericsson alltså hjälper Iraks kurdfamilj där och Korek Telecom som de äger och det köper då eller håller sig med Ericssons stjärnteknologi. Jag vet inte om det här är skitsvårt liksom. Om man är svensk så kan det vara det. Övrigt, för övriga människor tror inte det är sådär jättesketa gör och svårt. Nej. Nej. Det gör jag faktiskt inte. De verkar liksom finnas inne i de verkar det här hela tiden. Inte bara det, de funnits det för fan sen en kvart innan telefonen uppfanns. Och varför bjöd de hit de här irakiska vi hade ju en försvarsminister också här så som han var svensk också. Ja, det var försvarsministern i Irak som var svensk och flyttade tillbaka till Sverige. Så var det va? Och även i Somalia, men det var nog presidenten då. Som blev ersatt av en som var norsk istället. Nej, men det är bara att konstatera att Ericsson är fan i siktet här nu alltså. Ja, så är det. Precis alltså. Och det är den vägen det kommer. Och så, ja, men det är från ett långt till ABB och sen kommer det Investor och sen kommer Wallenberg. Och till slut så kommer de också inse folk i omvärlden att fan, de är världens äldsta centralbank också. Även om de nu är en kuliss liksom så det är de som har den. Det är de som börjar med det. Ja, det var de som började med det jävla svineriet. Fan vad konstigt. Och sen var de liksom den värsta stormakten också i samband med det här. Det var ju konstigt. Hur gick det där till egentligen? Hur gick det där till, ja? Ja, det gick lite dåligt igår på börsen i alla fall. Och Stockholmsbörsen rasade väl lite grann då. Och det verkar vara liksom ligga i, så att säga, tidens anda. Det gör det. Och mitt hjärta blöder naturligtvis. Ja, det är sant alltså. Ja. Det är riktigt tråkigt alltså. Som en trist historia. Ja, fan, jag torkar ögat. Ja, precis. Jag har inte torkat höger ögat. Nej. Det var som har hänt. Alltså. Men börsen måste få det att torka ögat i alla fall. Liksom. Ja, men den utvecklingen är ju... Alltså. Nu är det sorgligt, ja. Ja, precis. Alltså. Jag kan stå så ut med tomma hyllor på Systembolaget. Professorn där var den här... Ja, Kacka. Ja, just det. Kacko. Michio Kacko. Ja. Och det kommer bli värsta smällen alltså. Ja, the entire universe will be aware of this one explosion. Och vad han pratar om rent faktiskt, det är då stora smällar i kosmos då, som de inte, men de hörs överallt. Ja, det kan komma andra saker som hörs långt. Ja, hur har vi den här makaronen på KI då? Strupmakaronen. Ja, strupmakaronen. Ja. Det verkar ju som att den här domen då med var ju förvisligen då jävla udda natur. Alltså. Vilket tycker man nog, Och svår att överklaga då i... Ja. Det verkar ju undligt om man inte, eller om man överklagar där, om man inte åklagar då naturligtvis. Ja, man kan väl säga, hade jag varit han som blev dömd här nu så hade inte jag överklagat. Jag hade sagt tack så mycket. Ja, precis alltså. Så vi får se. Om det här håller, innebär det då, i och med att det här är ett uppsåtsbrott i så fall, alltså, att Karolinska institut och Karolinska universitetssjukhus har skyddat en brottsling, så alltså, då måste man ta reda på varför man har gjort det här. Alltså. Ingen av deras utredningar har gjort eller visat på det här, säger Oskar Simonsson, också han kirurg och en av visselblåsarna i saken.
Och jag vet inte. Nej, inte jag heller, men det här med medicinska experiment, det har ju en gammal historia. En gammal fin tradition, ja, i Sverige. Då. Oh, ja, så är det. Så. Mm. Ja, ja. Precis. Ja. Och dramatiska ras i storbankerna, konjunkturoro, pressar. Jag vet inte, det verkar på något vis som att det är en jämn och fin utveckling på en jävla bred front helt enkelt. Mm. Det var faktiskt bra uttryckt. Det kan man säga. Ja. Det rullar på, skulle man kunna säga också. Ja, Feds stora räntehöjning gav inget stöd åt banksektorn den här gången. Nu är frågan då, hur skulle det gå till överhuvudtaget när en räntehöjning ger stöd åt banksektorn? Som lever på att låna ut pengar. Enskilt kontrollerade räntebelastade skulder. Ja. Och som dessutom inte är avhängigt överhuvudtaget vad centralbanken håller på med. Jag skulle dra in den parametern också, så det är ju inte ens någon idé att säga något längre. Då står ju Fed där med sin jävla räntehöjning, sådana jävla kulissnissar de är. Va? Det är ju inte med mig. Ja. Men där har man ju också en anledning till att det är liksom att ekonomin får komma senare i USA, för jag menar, många jänkare tror ju fan det var vi som drog igång det här med Fed. Oh. Nej, det var inte det. Men faktum är att det var min familj som heter Warburg som var inblandad i det. Ja. De kan vi faktiskt koppla hit också. Det är gör enkelt. Ja, de satt i svenska riksdagen 1957. De sköter Nobelmuseum och ja. Eller arkiv kanske det inte. Ja, whatever. Ja. Och som sagt, amerikanerna öppnade en utredning mot Ericsson här bara för en vecka sedan. Alltså, över den här 2019 Irak-Kurdistan-mutrapporten. Det är då Ericsson själva så här, att det är möjligt att det här pågått sedan kanske till och med sedan 2011. Ja, kanske det. Ja. Kanske till och med tidigare ändå, vem vet. Ja. Och de har inte talat om det, verkar det så mycket. Nej, de har inte sagt allt i alla fall. Nej, tydligen inte till amerikanska justitiedepartementet heller, för de verkar ju sura. Ja, de verkar lite smart och irriterade över det. Ja, de verkar till exempel inte tro på deras ord, så de startar en utredning själva. Det verkar ju så faktiskt, helt enkelt. Ja. Man skulle nästan kunna säga att det ligger väl i farans riktning att de har saker som inte Ericsson vet om att de har. Ja, Ericsson vet nog fan att de har det. Så är det. Men visst. Ja. Ericsson har nog förstått. Men man kan ju säga så här, det var ju tur att Ericsson inte talade om. Ja, för vidareutveckling för vår del. Jo, men alltså annars så, vad ska man säga? Det hade sett konstigt ut. Men nu kan man ju inte klaga på om amerikanska justitiedepartementet förlänger sitt fogderi. Ja. Och kanske lite mer böter. Nu kan man ju i alla fall förklara hur de får tag i de här uppgifterna. Sådär. Det kanske inte är så... Det kanske inte var så lätt alltså förut. Nej, det kan nog ha varit lite sådär. Det är så, ja. Man kan nog ha stött på hinder på den här vägen. Ja, just det. Du kanske måste spela ut sig på ett visst sätt också för den här, så att säga, rätten ska bli möjlig att smälta då, rent logiskt och så vidare. Alltså, det måste själva komma. Dramaturgins sättning alltså. Ja, det är som vi sa, spelas på plats. Det är som vi sa innan liksom, så det räcker inte att tala om det, utan det måste spelas ut så folk kan se och uppleva det själva. Ja, en mutrapport där, alltså, det kan ju växa, vem vet. Och det är som jag sagt det där, jag är inte säker alltså, men jag får ett intryck av att det är liksom lite så här, det är lite Sassman-regi på det här alltså. Mm. Så alltså, det vi kommer kanske visa sig då till och med att den här utredningen nu som man öppnar här alldeles för en vecka sedan då, eller så där, mot Ericsson. Ja, det skulle ju kunna leda till att man då kopplar ihop det här med samma typ av beteende på ett rätt så betydande antal andra platser på jorden. Mm. Och det är ljuset av att Ericsson då uttrycks vara ett nationellt säkerhetsintresse för USA, kommer naturligtvis att det går inte att göra det så där helt strafffritt eller helt utan konsekvenser. Det verkar svårt. Det är nog inte så mycket benådning. Nej, det tror jag faktiskt inte. Ja. Tror jag det. Och den här vad ska man kalla den för, 6 januari-kommittén då, som håller såna här public hearings. Jag vet inte, det där är lite märkligt alltså. Det verkar som att allting är riggat. Alltså, de gick liksom i
fällan big time alltså. Ja, man kan väl säga så här, om inte det där är riggat för att exponera den djupa staten så då vet inte jag nej, alltså riktigt. Då finns det ingen som helst jävla logik. Det verkar som att de på något vis svalde betet rakt av och traska på här. Den enda frågan är egentligen om de gjorde liksom medvetande om att det, eller om de är så jävla dumma i huvudet, men jag vill inte gärna tro det om folk att de är så jävla hjärndöda va, men det tror inte jag heller alltså. Det är inte möjligt alltså. Nej, det verkar svårt alltså. Swedavia behöver lägga ökad kraft på att reda upp kaoset på Arlanda enligt statsminister Magdalena Andersson och Socialdemokraterna. Ja, jag vill se verkstad rejält, säger hon. Ja, ja men då så. Jag vill jag med Magdalena. Alltså, reda ut, vad menar Magdalena? Menar hon att de sparkar ut dem? Ja, men de har väl ett investeringsskyddsavtal? Det har de troligtvis. Ja, så det går inte att bara sparka ut. Det är inte där. Hur som helst, nej. Det kan bli dyrt. Ja, kan det bli. Sen spelar ingen roll, det blir dyrt nu för nu kraschar det här ekonomiska systemet. Så. Ja, nej men. Ja, det där är lite udda kan man tycka faktiskt. Ja. Och sen är det, den här skiten har ju också med fossilbränslen. Nu gör fossilbränsle, men det är det ordet som finns då. Läckor visar Ericssons hemliga överenskommelse med ISIS. Mm. Ja, det är det. Kommer på bred front. Irak korruptionshärvan då. Mm. Och det där är ju lite udda ändå. Ja, alltså det verkar ju inte internationellt uppskattat att de springer runt och mutar ISIS. Nej, och mutar ISIS, mutar... Än den ena, alla de kommer åt liksom. Ja, det där är ju jävligt märkligt. Ja, alltså. Ja. Hur har det här gått till egentligen? Mm. Ja, det kan man fråga sig. Kan man faktiskt. Kanske är lite grann i det där, ligger lite grann i det där terroristinkubatorsnacket som Erdogan håller sig med. Ja, Erdogan är... Han har ett förstoringsglas ändå. Det har han då. Han har ju det, vet du. Så är det. Ja, det där var ju liksom speciellt, alltså, får man nästan säga. Jaha. Och sen, men nu bläddrar du lite snabbt. Jag bläddrar upp lite till det här så. För det här är en som har postat då, från din blogg då. På det här med lite mer själsligt innehåll och så. Och jag skulle vilja slå ett slag för det. Alltså. Det där är läsning som jag själv uppskattar väldigt mycket. Och det finns alltså en avdelning på bloggen där, längst upp till själsligt. Klicka på den så kommer det en massa sådana artiklar. Liksom. Men ni anar inte. Nej, fan. Du har ju skrivit 3-4 stycken. Det finns några stycken. Jag personligen tycker det är väldigt bra läsning alltså. Ja, det kan man ju vara. Men det är upp till var och en av det här med att bilda sig själv själsligt alltså. Man måste liksom fundera lite på sig själv, sin egen roll, sitt eget beteende. Varför är det som det är? Varför tycker man som man tycker? Varför tänker man som man tänker? Varför ser jag på mig själv som jag gör? Liksom? Är det rimligt det här verkligen? Ja, men bra att tänka på. Mycket bra. Det är inte det minst viktiga. Nej, i dagens läge är det det mest viktiga. Så är det. Och det är därför vi inte ser någon prata om exakt det. Exakt, så liksom. Alltså. Det är ju sådär. Och det ska pratas ekonomi och geopolitik. Exakt. Och fine alltså. Jag säger, det är visst fint. Ja. Men ja. Man kan väl säga som så. Hade det lagts mer krut på emotionär självförståelse, så hade vi inte behövt prata så mycket om det andra egentligen. Det hade fallit på plats mycket mer simpelt än vad det gör nu va. Ja, men så. Mm. Det hade det varit bättre, så att säga, spantat. Mm. Ja, så hade vi inte hamnat där. Nej, alltså. Så är det. Jaha, det här med Ericsson-rapporten då. Alltså. Den amerikanska utav han, journalisten. Ja. Nu gör Cornelia ett avsnitt om det också och det gör hon med den förtjänsten. Ja, det är absolut bra. Nej, alltså. Det är bra. Och som sagt... Ja, den här rapporten som den här Michael Ray Curry har gjort då. Mm. Ja, han är libanes. Ja, han känner till den libanesiska centralbanken. Ja, att han har kursat. Ja, han kanske känner till att Victoria brukar åka dit och... Det vet jag däremot inte. Men jag tror att han känner till en hel del mer än vad han faktiskt har skrivit här. Ja. Det är intrycket jag har fått. Det kan vara fel, men... Ja. Han vet, även om man inte skulle göra det så kan man nog säga att han är nog mottaglig för det han inte vet i så fall. Om man har kommit fram till allt det där va. Ja. Macchiarini frias i alla fall från flera åtalspunkterna. Och som sagt, vad är det här? En enda då. Alltså en villkorlig dessutom. Ja.
lägsta straffet. Ja, det skulle se jättekonstigt ut om man... Ja. Sådär alltså. Mm. På KI just. Av alla jävla ställen. Alla jävla ställen alltså. Mm. Tänk att det är det också alltså. Ja, det är ju inte ens en maskburk. Det är ju bara mask alltså. Ja. Jo, men lite så. Det är ingen burk alltså längre. Jaha. Kvinna tvättade 41 miljarder kronor via Danske Bank. Ja, då det gör väl alla. Ganska mycket alltså. Det var, låter väldigt mycket. Det är faktiskt mer pengar än vad jag har haft någon gång. Det måste jag erkänna. 41 miljarder har alla haft. Jag undrar om det var så mycket. Det var miljoner faktiskt. Men det kan ju whatever liksom. Ja. Ja, och sen är det då Khashoggi och mindre än en månad innan president Joe Biden ska träffa den saudiska kronprinsen Mohammed bin Salman. Ja, som den amerikanska underrättelsetjänsten tror beordrade mordet på den USA-baserade journalisten Jamal Khashoggi, Washington DC-prinsen alltså, genom att döpa om gatan framför den saudiska ambassaden då. Jamal Khashoggi way alltså. Ja. Det är lite roligt faktiskt. Man kan säga, det där är ju faktiskt lite roligare än att de döper om Ukrainaparken i Stockholm. Ja, ja, det var inte lika roligt alltså. Det var ju bara pinsamt. Ja. Det är ju lite skoj ändå. Ja. Ja. Vad ska vi säga om det här egentligen? Det är ju liksom, det är ren optikbild. Ja, det är bara för folk ska tänka efter. Det är väl ingen i hela världen som kan tro att det där har någon realpolitisk betydelse. Nej, liksom. Nej. Det där är ju bara för show är, alltså. Ja, precis. Det, alltså. Så är det. Ja, vad ska vi säga om... Den där ska vi inte säga något mer om. Nisse Bildt har vi redan tagit en gång. Ja, men jag kan ta lite snabbt nu. För det var ju igår då skrev han ett gästinlägg på Svenska Dagbladet. Där han skriver, Ukraina behöver allt stöd nu. Ja, liksom sådär. Fan. Grejen är att för en månad sedan, då skrev han så här i samma tidning. Rysk anfallsförmåga är på upphällningen. Det svänger fan fort i hockey. Gör det. Ja, det är nästan så att man får intrycket av att de vill framställa sig själv som helt jävla dumma i hela huvudet. Opolitiskt oseriösa. Ja, visst, absolut. Kan det vara så? Nej. Nej. Nej, det kan det inte. De vill inte det. Det är någon annan som vill att de ska göra det. Ja, men de gör det i alla fall. De gör det, ja. Vilket i sin tur betyder att om de inte hade gjort det så hade det varit ännu dummare för dem. Ja. För det där är jättedumt för honom alltså. Det är ingen snack om. Det förstår han också. Jaha, vad ska vi säga? Swedish Kings of Cyberwar, allvarliga kinesiska anklagelser mot USA. USA har blivit det största hotet i världen mot cybersäkerheten. Mm. Och Kina avslöjar NSAs omfattande datastölder de senaste 30 dagarna. Orden kommer inte från vem som helst utan från en officiell kinesisk talesperson. Dessutom säger rapporten att även andra västliga nationer ingår i det så kallade Five Eyes Countries. Alltså, ja, USA, Storbritannien, Kanada, Australien, Nya Zeeland. Och så vitt det är känt alltså, så är det ju problemet där med transmissionen då. Alltså. Mm, mm. Och det har man ju tagit fasta på i den här Ericsson-reporten då. Där har man, går man in på det där och konstaterar då att de här jävla växlarna, alltså, de styr allting överallt hela tiden och kan lyssna på precis, alltså det är enorma resurser alltså. Och det är inte upp till något annat, något jävla land annars som en övrig liksom underrättelsetjänst att ge sig in och mickla i det där alltså. Det kom ju absolut Kina på senast när de fick AXE-axeln. Ja, då kom ju när Kina köpte sig den här AXE-axeln. Fick de ju inte. De fick nej, ju köpa dem, de klart. Utan på 80-talet där så var det ju ganska omgående det kom då att ja, vad fan, och det var väl slutet där på 80-talet alltså. Eller ja, egentligen var det väl mitten då. Ja, det är mitten och sen, alltså. Ja, och sen något år eller två senare då startas alltså Huawei alltså. Mm. Ja, och det kommer gör man ju då det. För det här måste man ju göra någonting åt liksom. Det går inte att ha det så där alltså. De har ju snott allting hela tiden jämt där och det står ju i den här Swedish Kings of Cyberwar då. Det står ju uttryckt precis alltså vem det är som pysslar med de här hacken och så vidare. Det är, som och att han är en kines inte skulle känna till detta och här, utan han skyller på USA och snor allting. Ja. Det är ju då för att man ska då så att säga ja, det är hålla kulisserna uppe nu alltså i det här. Mm. Och vi har ju tagit oss den lilla friheten då nu att vi sitter ju faktiskt och berättar bara så här ser det ut i grund och botten istället. Mm. Så här. Och
Ja, vi har ju vetat att vi ska komma hit hela tiden och det är därför vi så att säga kommer hit nu där vi är och vi kommer komma vidare till det som blir slutet på det här så småningom. Vi kommer att komma dit vi ska göra. Det kommer vi att göra. Och jag vet inte, det här är ju liksom, ja, man har inhämtat avlyssning för 124 miljarder telefoner och 97 miljarder bytes av internetdata under senaste månaden då. Ja, vad ska man säga? 124 miljarder telefoner. Helvete vad många. Ja, är det ju. Ja, det blir en jävla massa telefoner på höger bara. Precis alltså. Ja, det är väl inte så mycket att, att be för egentligen. Det är ju som det är och det här, när det här kokar ihop nu då, man alla kan se att det sitter ju för fan ihop. Mm. Samma gäng som mutar i, samma gäng som har kontroll på varenda jävla telefon, samma gäng som avlyssnar, samma gäng som hackar, ja, och så vidare och så vidare och så vidare hela tiden. Samma CrowdStrike som håller på med Clinton och valet. Samma och, Amazon som håller på med molnen. Ja. Men är det här på något vis jättesvårt? Varför känner man en böjelse för att och säga sådana här som jag tror det är frimurarna? Va? Nej, jag tror fan det är, jag tror det är påven. Ja, det tror jag också. Han har så rolig mössa. Ja, han är nog frimurad. Ja, men han har rolig mössa. Ja, det har han. Ja. Det går inte att komma ifrån. Alla såna här trollar. Det, ja, ja, fan. Alla som kan hålla sig för skratt när de ser den, de har väl bra på att hålla masken alltså. Ja. Så är det. Ja, ja. Pelefant fanns en sån där lite filur. Han har också en kul mössa. Sån här trollspö hade han, tror jag. Ja, jag vet vad det är, men hette han Filur? Den kanske han gjorde, den lilla trollisen. En sur liten jävel. Sur liten rödhårig. Ja, ja, men hur som helst, för att gå tillbaka till den, alltså Kinas foreign minister spokesperson Wang Wenbin. Ja. När han säger såna här saker då, att USA snor all data överallt från, vad var det, 100 miljarder telefoner. Ja. Fan, då vet han, gör han. Ja, och det var ju bra också. Och då vet vi också. Reporten och de här som börjar komma upp eller nu det som rullar in här. Mm. Det kommer ju alltså från USA och inte från ja, den här platsen då, som har suttit och tjatat. Sen är det möjligt att de har varit på den här platsen och kikat lite. Det är en annan sak. Men nu börjar de liksom få ihop det från sitt håll så att de har så att säga tillräckligt fundament att stå på. Det går inte att begära att de ska förstå alla de här historiska kopplingarna med de här personerna i de här strukturerna över tid. Det går inte. Alltså, det är för mycket begärt. Alltså, det är ju knappt så svenskar i någon större utsträckning vet om det där. Så är det. Nej, men och därför kan man med rätt så stor säkerhet säga då, alltså, utan att skämma, så att ni utgör ju faktiskt en, så att säga, en rätt så speciell del av jordens befolkning i det här utvecklingen av det här folkbildningsprojektet. Alltså. Ni sitter på en viss spetskompetens helt enkelt. Som de inte har alltså. Mm, så är det. Det är ju klart att om de hade en aning om hur det här såg ut, ja, då skulle det se ut så här. Helt enkelt. Nej, då hade de gapat högre. Då hade det varit det. Livat för länge sedan. Ja, men det måste som sagt tas i delar. Ja, och det har de. För en sak som slår mig när man läser den här Eriksson-rapporten och sådär. Ja. Det är liksom, men hur fan kan han ha missat att det finns en familj som äger det här Eriksson? Ja, Wallenberg nämns inte någon gång. Och han har inte missat det. Nej. Men det ska ta oss i delar. Ta oss i delar alltså, sådär. Nu börjar vi med Eriksson innan vi kastar in fler namn. Liksom. Ja, precis. Alltså. Mm. Men det kommer. Och man vet liksom i den här Eriksson-rapporten att Verizon, det är ju liksom Ja, han nämns ju där också. Och för säkerhets skull så nämner de ju Svanberg också. Ja, och Westberg och Svanberg också. Men alltså, de fattar ju liksom att, och att de då skulle missa detaljen med och kopplingarna till det här med gensaxen och kopplingarna till biolabben i Ukraina och där. Missar de grejerna hela tiden. Men sen även ABB. Och att man flyger in och hämtar sån här utrustning i Kina också till de här testerna. Det är ju konstigt. Och plockar hit liksom forskare och grejer från Ukraina när det gäller de här biolabben. Ja. Och som sagt var sen ABB då. Ja. Jag menar, jag vet inte. Det var någon lirare på gruvsidan på Sandvik som fick gå idag också. Jaha. Vad konstigt. Det är det, ja. Jaha. Och det där med Global News och Rysslands utrikesminister och
hans smarta val av ord indikerar att Ryssland har övergett Kina för Indien. Åh nej, det är ju inte sant. Men däremot så är det ju sant att visst, det är en viss grej när han börjar snacka om indokinesiska havet, Pacifika. Det är en sak, det är ingen snack om så. Men slutsatsen som de drar i den här artikeln. Vi kan väl bara säga att de har inte så stor koll på djupa staten. Nej, det verkar så. Det är medvetet nej, eller inte. Nej, så kan det vara. Ja, det är väl en bra sammanfattning. Ja, och det är samma liksom när Indien tar över Saudiarabiens roll storleksmässigt på att köpa olja. Eller vad säger jag nu? Indien, Ryssland går om Saudiarabien i leverans till olja till Indien. Så är det, ja, precis. Ja. Och liksom det går inte att tro på att nu blir Mohammed bin Salman görsur. Nej, vi kommer ihåg fortfarande den high-fiven med Putin och den gäller den idag, helt övertygad. Ja. Så. Väst försöker tvinga arabländerna att fördöma. Ryssland varnar arabförbundets generalsekreterare. Västländerna sätter press på arabvärlden för att få den att fördöma Moskvas generalsekreterare för arabförbundet LAS, Ahmed Abul Gate, enligt Republic TV då. Ja, en sån här show då. Noterade tjänsteman att sånt tryck hittills inte har burit frukt. Alltså enligt tv-kanalen sa Gate i en intervju med egyptiska medier att vägrade rösta för att fördöma Ryska federationens handlingar. Väst försöker med alla tänkbara krafter förhindra förloppet av Rysslands NMD i Ukraina. Men en välbyggd rysk politik på den internationella arenan kommer inte att tillåta väst att hindra den ryska väpnade styrkan från att befria Ukraina från fascistgruppers tillfångatagande. Så är det. Ja, det verkar som arabvärlden har... De verkar liksom komma ihop. De verkar börja ena sig lite grann. Ja, genom precis, också. Det händer grejer där med. Om vi säger som så. Ja. Faktiskt. Ja. Ja. Jaha. Mm. Ja, Dr. John Holdren, president Obamas främsta vetenskapsrådgivare under nästan deras presidentskap, föreslog att steriliseringsmedel skulle läggas i dricksvattnet. Bland annat regeringsstöd av folkningspolitik alltså. Och ja, det är väl ungefär det gamla vanliga stuket liksom. Det luktar Sverige lång väg alltså. Ja, just. Absolut. Ja. Och det är verkligen så där med fertilitetsfrågan kommer att komma liksom. Ja. Och det måste det ju. Alltså vi lever i ett östrogenhav. Då har de här... Naftalater. Ja, allt vad fan det är liksom. Och sen har du även den senaste vågen med kvacciner nu som de körde här då. Va? Ja. Vad det kommer utav det och så. Fertilitetsfrågor, det kommer det nog bli en del. Hormoner och sådana här saker. Ja, så är det ju. Mm. Jaha, och vad ska vi säga? Ja, det är ju makaronen igen där, men som sagt, han fick ju villkorligt i alla fall. Och det var väl ungefär dit det skulle då kan man säga. Mm. Ja, och man säger då att från rysk sida... Ja, Tysklands förbundskansler Olaf Scholz, Frankrikes president Emmanuel Macron och Italiens premiärminister Mario Draghi anlände till Ukrainas huvudstad. Man kommer att försöka tvinga då Zelenskyj till fred. Ja, vi får väl se helt enkelt. Alltså, det vet jag inte om jag tycker var så. Ja, nej, hur som helst. Det där är ju liksom återigen... Det är inget spel kvar egentligen. Det handlar bara om optik nu. Ja. Alltså. Det är bara det. Och sen handlar det om tid då. För att folk ska liksom... Ja, manegen ska vara tillräckligt välkrattat. Så man ska kunna få en bördig skörd här helt enkelt. Mm. Sådär. Helt klart. Ja, och som sagt... Den här Ericsson-rapporten, den är faktiskt värd att titta den på. Är väl värd den är väl att läsa att igenom. På. Och USA varnar för en svensk nazist. Mm. Det gör de minsann. Det gör de minsann, ja. Han är en global terrorist tycker jag. Minsann, alltså. Och man kan bara enkelt uttryck kortfattat. Så här så är, välkommen till din framtid, du svenska medborgare. Det är hur världen kommer att se på oss. Ja. Globala terrorister. Man tycker ju till exempel att det här med Antifa är lite sådär va? Ska man tycka, tycker jag.
De här finansieringen av Antifa och såna här grejer som, om man nu tycker att det är terrorister och klassar dem som terrorister, kan ju bli besvärligt då alltså. Det kan bli skitbesvärligt alltså om man har engagerat sig i sånt. Ja, men eller hur? Och folk får för sig att de är terrorister. Ja, eller hur? Jag kan nog säga att det finns nog en kille i det här landet som inte springer runt och gör vågen i tid och otid nu. Nej, men så kan man ju säga faktiskt. Ja, ja. I ett system som bygger på förtroende så är ju lögnen rättvis. Så blir det ju. Så är det ju. Så är det ju. Och det kanske man ska tänka på i sådana sammanhang, inte minst alltså. Tycker jag. Ja, det var bra. Mm-hmm. Och som sagt, Fauci testar positivt för covid. Vad ska vi göra? Vi pilkar knappt. Jag tycker vi tar och vaccinerar honom tills han är frisk. Eller ja, dum på kuppen. Ja. Eller hur? Ja, alltså. Ja, ja. Fan. Ja, det verkar ju bra. Ja, tycker jag. Jaha. Mm. Och svenska rättssystemet. Ja, advokat frias av samfundet efter Kafka-aktigt polisförhör, Dagens Juridik. Och det är väl närmast processen då man ska tänka på i de här sammanhangen. Och alltså Kafkas process. Ja, alltså. Mm. Jag läste den en gång för många, många. Det är inte de märkligaste böcker jag har läst alltså. Det var många år sedan. Ja, det är jävligt. Det är decennier sedan. Ja, det är det flera är stycken. Det? Alltså. Ja, det är på 3 decennier. Det är det runt omkring alltså. Ja. Sen tonår eller tidig 20 någonting läste jag den här. Ja. Det var en jävla skumbok alltså. Ja, som sagt alltså. Mm. Mm. Och den här terroristen då, han heter Thulin alltså. Han anses utgöra en betydande risk för att begå terrorhandlingarna. Sanktionen innebär att han får sina tillgångar i USA frysta, att amerikanska medborgare förbjuds att ha ekonomiskt samröre med honom. Och naturligtvis är ju sånt som, det smittar ju så alltså. Mm. Det är ju, måste man ha klart för sig då. Mm. Det där är ju jättekonstigt. Ja. Ja, ja, han har fått paramilitär träning inklusive att framställa bomber 2016 här. Alltså i Sankt Petersburg alltså. Jaha, ja, det vet inte jag. Nej, jag vet inte heller. Nej, faktiskt det är ingenting vet du. Ja, vad ska man säga? Så, nej. Man kan ju säga att vi har budgetkaos också för säkerhets skull. Ja, det har vi dessutom. Ja. Ja. Det är ju alltid bra så här i valtider. Det har aldrig hänt förut ens. Nej. I riksdagen. Det är ju lite udda. Ja, i lite udda tider. Men på hela taget, om vi ska dra ihop det lite sådär, så kan man väl konstatera då att när grejen med den här Ericsson-rapporten, alltså den är... Nu måste det få lite spridning i USA och sådär. Det kommer ju få det naturligtvis. Det kommer ju precis så i tiden. Så att det liksom stämmer ihop med vad som utvecklar sig i övrigt ur olika perspektiv. Mm. Och man kommer kunna från amerikansk sida i en större omfattning börja lägga det här pusslet för att, så att säga, skapa optik för att visa vad är det för någonting som har hänt. Alltså vilka intressen har varit i farten. Och nu då drar man ju till då från andra sidan. Och då kommer ju då George Soros upp och mannen bakom draperiet och allt. Vad fan det stod liksom. Ja, ja. Och man blir tolkar från oss. Ja, det vet du. Det är Rothschild och Soros och hej och hå liksom. Och frågan är någonstans, hur fan klarar sig Soros och hans polare och Rothschild och de här, hur går det för dem i de här terroristsammanhangen då? De styr dem också naturligtvis, men hur har de gjort då? Liksom? Mm, de har sagt till Ericsson att göra det här och rigga det här på det viset. Och svenska utrikespartiet, det är egentligen det är en Rothschild-filial det här alltså. Ja, eller om det är påven. Ja, det låter jag vara osagt. Jesuiter. Alltså. Ja, men jesuiterna, de är också bra i det här alltså. Hur fan är det där egentligen? Hur ser det moderna krigets beståndsdelar ut? Är det möjligt att det här gestaltar? Så återigen, jag ska berömma de här, speciellt, vad heter hon? Rex Mark tror jag hon heter. Och jag tycker hon gör faktiskt rätt så bra insatser för att, så att säga, få ner fötterna i myllan igen alltså. Ja, jag känner inte det namnet. Nej, men det är en sån där som hon kommer upp i flödet hela tiden. Ja, okay, cool. Det är inte så många som gör det. Cool. Men det är väl liksom... Det är ju bra alltså. Ja, ja, vad fan gör de? För så går det... Ja, alltså det är ju sådär. Liksom, om man nu hajar att det kanske är betydligt lättare att använda sig av telekominfrastrukturkontroll om man har sån. En brevduvor. Ja, en brevduvor och de här prylarna. Det är, liksom, det är ju egentligen inte så mycket att diskutera om. Och sen allt det här med medvetenhet.
då. Man kan ju se att medvetenhet utan information, den är ju liksom... Ja, det måste ju finnas något att vara medveten om liksom. Ja, men... Och det är ju oftast information helt enkelt. Eller ja, det, du behöver medveten om data som du sen medvetande gör som information liksom. Ja, ja. Men alltså det här med alltså informationshantering är liksom en ganska viktig pryl i de hyfsat här sammanhangen. Jävla så, ja. Ja. Men så här, vad hade du varit om inte du kunde hantera information liksom? Nej, men då så. Ja. Vad hade någon levande varelse varit utan förmågan att hantera information? Ja. Nej, men på hela taget så kan man väl någonstans säga då i alla fall att det blir mycket bättre och det blir bra mycket snabbare bättre också dessutom nu. Och vi har ju, som sagt, vi har ju ett bra läge och ett helt unikt läge på det sättet alltså. Och det kan ju vara så här också att när det väl kommer dit hem då ska ju så att säga helvetes kärna det ska beskrivas och ja, pandemonium ska öppna verklighetens ljus liksom, precis, alltså. Och liksom själva helvetes huvudstad då, eller vad man kallar det för det. Ja, eller Mordor om man vill så. Går bra det också. Så då har ju vi en roll här, en given roll. Och som löper då parallellt med det här folkbildningsprojektet här internt alltså. Men jorden i övrigt kommer komma hit, men de har ju liksom ingen koll på. De kommer ju komma hit med en föreställning om hur det här ser ut och har sett ut. De har ingen aning om vilka som satt i svenska riksdagen tillsammans 1950-1970. Det är alldeles säkert. De och det kan du fan inte heller begära av dem som på det sättet. Nej, så det går liksom ju, inte. Nej. Och de har liksom ingen koll på det här med det här, så att säga, kommittéväsendet som var i interregnum, alltså mellan då första och andra världskriget där. Och hur det här skött då av familjen Wallenberg och bröderna Dall då företrädesvis, hur de här kom in, och hur Bosch-affären gick till och så vidare, och Bosch-familjens kopplingar till amerikanska IG Farben och så vidare. De har definitivt ingen aning om statens offentliga utredningar 1909-20. Det är helt säkert, alltså helt jävla säkert faktiskt. Och så vidare i det här, och det gör ju trots allt så att det blir en viss tyngdpunktsförskjutning här. Och börjar man sen kolla då på historiskt sätt, så kan man ju se att de jävlarna har ju varit här också hela tiden, naturligtvis så. Och sen kan man då hela tiden väga in då olika politiska utvecklingsförlopp genom över 1900-talet då. Så kommer man ju att se var man hamnar någonstans. Det kommer ju gå ganska fort och vara ganska lätt då i det här. Men det krävs ju någonstans också att vi har på fötterna, du vet, amerikanerna, eller ni vet, när amerikanerna kommer hit, då är det inte läge att stå här och säga så här, vi väntar på galaktiska rådet i sjunde dimensionen. Ska ni ha en fika så länge? Va? Det kanske skiter sig. Ja, det kan man ju faktiskt ge fan i. Det är bättre att liksom... Det är bättre att bara knipa igen. Nej, men man kan se så här, de här, de gjorde det och så vidare. Och det här ligger i grunden för till exempel kärnvapenforskningen till exempel. Och man kan känna Christian Birkeland, förstår ni, han skrev en brev redan, alltså tidigt, alltså 1906. Alltså. Ja. 40 till... år innan den small. Ja, precis alltså. Var inte det lite tjusigt? Ja, faktiskt jävligt tjusigt. Lite udda. Ja, det vet garanterat. De tror ju alltså att Fed införde allt det här. Ja. Mm. De tror att de uppfann atombomben, kärnvapnet och så vidare och så vidare. Så där håller det ju på liksom. Mm. I all oändlighet liksom. Jo, men nu jänkarna har fått lära sig mycket att de är skapelsens krona liksom. Jo, men eller hur? Ja, visst. Och då går det ju inte liksom ett sån här litet... Det är ju den propagandan om. Lite mesigt löskeland där de inte ens hade cowboysar liksom. Nej. Det var ju det. Och man förstår ju, fan, växt upp i det landet och fått den programmeringen eller kognitiva formateringen, vad vi nu kallar det. Och sen kommer de här jävla flantrattar från polcirkeln och så här, det finns ett gulitet land, de har bestämt allt gulänge. Ja.
Nej, men vi har inte heller köpt det rätt av så. Vad snackar du? Ja, kom igen, we got the mighty dollar. Vi har världens största armé och kärnvapen. Anna, vad fan har ni? Ja, det kan jag tala om för dig då. Men du, ge mig en timme eller två så ska jag tala om vad vi har. Ja, och så stänger vi av strömmen. Ja, visst. Och det är ju en sån här grej som att... Även i den här Ericsson-reporten och de här intervjuerna som är där så är det ju liksom, det är ju helt otroligt, och det, den slutsatsen drar han ju inte riktigt heller fullt ut liksom, hur fan kommer det sig alltså att de här kan ha så jävla kontroll, vadå? Finns ju ingenting här, alltså som sagt CrowdStrike och Amazon Web Services, det är Ericsson. Ericsson är Amazon liksom. Och, ja, vi har ju tjatat lite om det där med varumärket och såna här grejer en stund. Men nu har ju till och med amerikanerna alltså kommit fram till att det här är ju jävligt konstigt. Då har man alltså nere på den. Då är man alltså, då håller man på med transmissionen då, hur växlarna fördelar och hur de styr det. Det är den vägen alltså. Och det är naturligtvis, ja, vad ska någon säga? Hur fan? Alltså, sov då alla underrättelsetjänsterna på jobbet? Mm. När den här situationen uppstod. Eller de förstod. Man vet inte om det, eller förstod de inte. Nej, de förstod kanske inte hur beroende de var av telekominfrastrukturen. Nej, men precis. De kan ju försöka dra det i kortet, ja, för att se. Alltså. Det, ja, men så. Det lär ju inte gå hem. Nej. Det lär det inte göra. Men den som drar det i kortet kommer bara mötas av ett skrik. Liksom, Anna, är du idiot, eller? Ja, nej, så, det här är ju liksom... Ja, upptakts... Toner nu alltså. Det här är upptakten till avslutningen, om man ska säga. Och de här riktigt tokiga grejerna nu som kommer, alltså, det är för optikens skull. Alltså, det är för att människor ska reagera. Det är för att vi ska göra en analys, en förklaring som helst leder vidare till nya frågor för de som läser här och tar till sig det vi håller på med. Det är ju så alltså. Ja. Människor måste utvecklas i det här. Och det gör du genom att ställa frågor. Ja. Och folk som vill ha svar alltså. Jag vet inte vad man ska säga snart alltså, men det kommer allt närmare korta raka dra åt helvete. Ja, men lite tyvärr är det så alltså, det här är ett folkbildningsprojekt och det handlar om att människor ska utvecklas. Och det sämsta sättet är alltså inte att läsa såna här artiklar om själslig utveckling. Men jag tycker det är liksom ett bra steg på vägen alltså, för att kunna betrakta sig själv lite annorlunda än man har gjort. Om du tvivlar på det så det finns ett enkelt sätt. Läs ett par och fundera och se. Ja. Om det ger dig något så gör du inte det. Fine, då är det så liksom. Mm. Men du kanske blir överraskad om du inte brukar läsa sånt och fundera på sånt. Ja. Det kan vara värt att... Kan det vara. Absolut. Och ja, som sagt, valfusket är ju vad det är och det blir bara värre. Ja, och det kokar ihop med Durhams historia där. Ja, det gör det. Och ja, om nu CrowdStrike är uppe och Sassman är uppe i de här sammanhanget när det gäller den här Ericsson-reporten. Jajamän, Sassman var med där också. Och den här andra, Joffe. Ja, Joffe. Joffe också. Ja, och de är ju liksom... Ja, vad fan ska man... Ja. Jag tror inte vi behöver säga så mycket, det kommer dörra med att göra åt oss. Ja. Faktiskt, i det fallet. Men det är ju lite trevligt ändå att det kommer så att säga kvittenser eller verifikat på att det faktiskt hela tiden har varit som vi har sagt. Och det här ser vi nu så att säga, utfallet av i och med den här Ericsson-reporten. Ja, alltså, det kommer framgent alltså. Det är ju ingen kvittens, det är ju fan med ett bokslut. Och har man inte förstått liksom att det kan ju finnas en anledning till att man har gjort från SEC:s sida, precis som man har gjort, man har satt de här 3 åren till exempel. Just nu inleder man en ny sån här historia då. Och när den där går ut ungefär, ja, då är det mellanårsval i USA liksom. Jaha, vad konstigt allting blir här. Mm. Ja. Och, men det kanske var så, man måste göra så för att inte det ska avslöjas då på något vis att, så att säga, kärnan i den djupa staten är liksom eliminerad och röjd eller oskadliggjord skulle man kanske kunna säga. Dratt ut tänder och för då skulle ju naturligtvis alla som
är i den djupa statens sold, då skulle de omedelbart börja med sin skademinimering i det här. Mm. Och här handlar det ju inte om det i det här folkbildningsprojektet. Nej. Det handlar om att exponera dem. De ska inte fatta och få chansen att göra så. Nej. De ska inte fatta förrän det är för sent för dem att göra något. Ja, så är det. Och då ska de vara så sent så de får lite panik när de försöker röja undan, och där är det supertorsk sen. För det är alltid det de åker på. Ja. Det är när de försöker röja undan. Så är det. Och där står vi nu alltså, och som sagt med Erik Thedéen som riksbankschef. Vad kan gå fel? Vad kan möjligen gå fel då? Ja, om inte det svenska folket har fattat än vad det här handlar om, så att säga, med fantastiske Erik som bomat tvätthärvorna, så lär de få hjälp på traven. Ja, men alltså, man skulle väl kunna säga så här att en svensk finansinspektion som missar den största penningtvätthärvan i planetens historia. Den generaldirektören gör man alltså sedermera till riksbankschef. Det känns lite grann som man vill ha något sagt. Ja, fast jag förstår inte vad det är. Nej, men det blir en lustig resa det här med en dans som heter Duga. Fram till november, och sen dansas det vidare. Menar han att han har varit så kategoriskt världens sämsta på jobbet hela tiden? Han kom inte ens ihåg vad han hade för några befogenheter när de skulle göra gryningsrätt på Swedbank. Ja, visst, ingenting. Då har han ringde och skällde ut bankledningen istället. Ja, ett geni. Ja, och den ska vara riksbankschef. Jag skulle vilja påstå att det kunde inte vara någon sådär mindre trovärdig i alla fall i de här sammanhangen. Ja, Göran Persson. Ja, det är inte fan, det finns några, men jag säger inte emot det så alltså. Det är, han är en bra kandidat på det sättet. Så är helt det. Oseriöst. Och han kommer att göra det han ska göra. Det kommer han att göra. Men frågan är nu alltså om det här överhuvudtaget går så långt då. För det är ju trots allt också så här att den här ackumulerade räntekostnaden är vad den är. Va? Mm. Och de här fiktiva prishöjningarna som man driver på där för att kunna kalla inflation då. Mm. Så någon form av betalningsmedels... Överflöd liksom. Pass på den alltså att förklara. Mm. Men i alla fall, det här det kommer ju hela tiden match. Och det bygger på, va? Mm. Så ackumulerar kan det man säga. Det ackumuleras så att säga. Mm. Ja. Kan man... Nu är det spänt alltså i nätverket för den djupa staten. Det brister någonstans. Det krävs inte mycket nu för det ska snabbt. Ja. Men alltså, det gäller också att balansera. För blir det snabbt så mycket, det blir lätt kaos. Mm. Så vi försöker undvika det i möjligaste. Hålla dem på bristningsgränsen hela tiden utan att det faktiskt brister, så det blir okontrollerbart. Va? Ja, sker det ju. Ja, men med det då, är vi på G? Vi är kraftiga på G, det är fredag idag. Det är fredag idag. Vi tackar naturligtvis för allt ni gör. Det gör vi. Vi tycker ni är fantastiska. Ja. Det är jätteroligt det här och det blir jättebra. Och som sagt, det här är världens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Det är baserat på en amerikansk stingoperation. Och som sagt, vi vet ju inte riktigt om vi har någon regering egentligen. Nej, det gör vi faktiskt inte. Vi vet faktiskt inte. Det spelar ingen roll. Den officiella historien är att vi har det, så okej då. Ja, vi säger väl det så länge. Så mycket här, så alltså, blir de gnöliga igen. Ja. Med det, kära vänner, så önskar vi er en jättetrevlig helg. Och sen hörs vi då senast på måndag. Ni och jag i alla fall kommer. Jag tänker svika i morgon. Ja, jag drar då. För fan, jag pallar inte vara här längre. Det blir för mycket för min lilla hjärna. Det är bra. Och kära vänner, en jättetrevlig helg, så hörs vi senast måndag. Gör vi. Hej. Mm.